Ja, god kveld til Samuel, og til Stottla Søtja som ung, men det er ikke trobel å få parkeringsplass. Så det kommer til knekva træt. Så hjertelig velkommen. Vekna førre sjømande, og det som vi sjømannadøvnen, så begynner vi til mannadeien. Da hadde vi et tiltak av Norge Sperrekassa, som høvestol til sjømannadøvnen. Sammen vi Klaksgård kommune, som også høvestol. Så igjen i førre sjømannadøvnen, det var stoler av vinnene, sjøvinnene, og vinnene som kanskje knytter til sjøvinnene, til tjeneste vinner og annet til sjøvinnene. Så utan tar så kunde ikke helt disse vikene som heter førre sjømannadøvnen, vi er sånne tiltak noen, og i kveld fiskevinnting. Så hjertelig velkommen til Samuel, og vi har få det godt kveld, og her vil jeg gi året til Jan Brian Wittfeldt, Kjørsvel. Ja, takk for Karl Birger, og en av primus motorene at han får sjømann av det en kunne si. Jeg skal løsne ikke at det kom godt kveld, og jeg vil være velkommen til Fiskevinn og politiskan toppfond av sjømann av døvnen. Som du sier, vi er her i skolen, og skolen tror og formenner og i Øtlund Skjei flokken av Løktinge. Det kjente personer, men jeg skal presentere det alle gavel. Høgne Høydal, formøver i Tjauvaldi og landstorsmøver i Fiskevinn og Malon. Jørgen Niklasen, formøver i Folkeflosjonen. Bare Nilsen, formøver i Sambandsflosjonen. Aksel V. Johannesson, formøver i Janarflosjonen. Løkmøver i Samgang og Løyere. Jekman Skårheim, formøver i Kjolstøyren. Paul Mikkelsen, formøver i Framsøkn. Og Jønnes Aurena, formøver i Myflosjonen. Hjertelig velkommen til Kjei. Som løy skal jeg bjøre velkommen til Tikkon Monko som er møtt opp her av Skolatrø, for jeg lortet, og ikke minst, også for jeg sette politikere og tikkere spurning. Det er litt velkommen til. Da var for jeg ganger rundt ved mikrofonene om en av løyta. Men her var det en spurning som det brenner inne ved, så er det at jeg tar fatt ut av på en av veien, så noterer han da nye, og så får jeg et år om en av løyta, så det er ikke litt av boven noen. Jeg har lovet lovtakeren og meg selv og til Nøtlund at klokka 8 så er fundet en liv i kveld, så vi har 2 timer gjør godt vi til det vi har. Og i år vil Hesen Palborsfundur senter bøgnløs av utvarstøyene R6. Han vil øsne strøyme av bøgnløs av Norrløsnån, og henta strøymingen, hun vil minsann øsne sendt i sjølnavsrasene tja R6, til den rasen som ligger bøgnløs, bønt ved søgene av Iktos-rasene, så det ber øysen til å fylle av en strøyming og sjønavnen her hjemme. Jeg skal så øysen bjøve til Nøtlund som lortet og hytja er ute å være velkommen til denne fonten. Og bredden til tjekkfonten i kveld sjåvande nøyskipanen av Føresko Fiskvinnene. Hun har vært lunsj av men enn ikke nøyskipan samtikt. Bønt nå vi utviserstova at de tror oppskottene fra landstorsmannen, oppskottet fra sambandsflosjonen, oppskottet fra folkeflosjonen, om en nøyskipan av Fiskvinnene, fotla bostor, til Løktinge var sendt i sommerfrøy, og ikke av hesson trimen oppskotten her til lagt framator. Jeg skal skunda meg å nevne at myflokkeren om det han leie oppskott for Løktinge om at lunsja galdande lov om vinnlige fiskap i 2 måneder. Det vil si at flokkeren melder til et time-out, således har politiska skibanen fært 2 år 3 til å semjast om en nøyskipan av Føresko Fiskvinnene. De som fyllde vi tingkvarten i det, de hørte at dette oppskottet fra myflokkeren var til fyrstevitsjer og nå point og nevnt. Halt stått så har vi trutjar overskrifter 4 fundene kvalt. I etter meg at tåsa vi tikkene skjei, jeg synder om hver vi standa og i det, og i hver mån har flokkene flottsig mån til sin ideale for å røkke hese brøy og semjene om en fiskevinn og nøyskipan, og ikke minst til søgnast hvordan ser hestig ut, altså rent fiskevinn og politisk, så å si. At rett å komme sjående spurningar fra tikkene salen, som dit må endelig komme vi brennende inne ved nøkron. Vi lever bare i dag. Jeg kunne først huske meg at vent meg til tøyen Aksel V. Johannesson, formar Janarflosjonen og Løkmauer, til å si at Ola søker ut under røv og ta at Fiskevinn nøyskipanen vil lagt for Løktinge i august. Vi har sagt at det bytjer og opprunalige oppskottet som Løktinge vidtjør i undanfarne tingsrett og ankrar brøydingar fra vinnevntene vil tikknar vi. Det sier det Ola søker. Nå august 12-runden, verur nøyskipanen oppskottet lagt for Tinge i august? Ja, det var det. Det var lagt i augustmåneden for Løktinge. Og det som vi sier, alle søker, at det var nækre brøytingar av tøymon som vinnernemnden skjøt opp, og ankre der små brøytingar som samkvaka samt om å gjøre. Og så det som heier vi kvotaskipet som kommer gyldig 1. januar 2018, vi vil utsette 1. januar 2019.
Men om samgången pura samt och det här ska läggas fram, hvor det inte kommit inte? Ja, det tror jag att det kräver några brötingar som skulle göras i fiskmålarna av embassfolken här på med annat är att man utsätter kvotaskipan i 8 år. Alltså allt lovar skulle bygga på att kvotaskipan, det kräver nog så störst arbete och det arbetet gör man det lötande ut i fiskmålarna. Omfram det är brötingar som också ska inarbetas i uppskottet som vinnande kommer vi och är som man är samtidigt om i samgångarna. Det är att man samtidigt om samgångarna brötingar. Nej, det har fått uppskott 29, men det är det här alltså det stora mån till som aldrig kommer vinna den. Det var en riktig bröting. Man onkel säger 2 brötingar, men det var tekniska, det var en 6 här loj verkliga brötingar. Några att ha vi skulle inarbetas i uppskottet och så tar man utsätter fiskar det första januari 2019 eller kvotaskiparna. Det kräver att man ska bröta uppskottet näka och det är som arbetar vi löten och så var det lagt för lökting i hela sommaren. Det arbetar för fram in i fiskmålaran och här sitter det hos som landstorsmävr Högni Höjdal som nevnt, du lagt med nevner disse brøydingene fra vinnenevntene til vera tikknar vi. Kan du i tøtjelig gjøre hva det for brøydinger fra vinnenevntene som vera tikknar vi? Jeg vet ikke om vi skal være snakket smal ut i tøy, men det som fyllde vi i tøy så får fram en tingene sommer, som enda vi at malt at borster. Det så at det måned det oppskottsvalg lagt ned var noen brøydinger fra vinnenevntene, och här framför är såna brötingar från fiskmålarna som var mer tekniska brötingar i mån till vimersingar och imsar omordningar som var mer nejvar. Men det är ju stora mån till uppskottet som var lagt framåt till Ervitcher som nu är jaggnarbete och som lagmar säger så det blir avbjörande att kunna äsna att få sätta i verk att fiskskipan blir ett år att det tar avskar äsna är att ta till uppskotten så det är det som är klart. Och du kan då säga att uppskottet var bor i Tinche i augustmånad. Ja, uppskottet var bor i Tinche i augustmånad. På mycket sen du player av rockna av vara synter bra av lint. Vad säger du till att nu inte uppskottet framvis inte är bor nyan i Tinche det är så morgon månad så jag Tinche var sent till hus och man ska bara lycka göra några små tekniska ting och så ska det framåt. Vad säger du till? Är det gott nog? Ja, det är det. Alltså visst det var så läs att det visste att han måste som ligger i eller det avbjörning så ligger i att färre under att tjäna nöjskipan. Och vi som var enkel och det var lyckas till att tackla lycka högra bein så har jag nog längst sedan vi exploderar men det är nog en av sådana som man har inställt sig på att det är en så stor avskan av det första samhället att det må mycket och man var tälja på tutchen några färna och man må gänga sluka några kameler av i sejsene. Det är sånt och 36 dagar till vi skulle ha en nytt skipa. Så det är så tog en timme och det också så här att ungen skipan kommer till så det något som halta det är fint. Men visst man också så bjöd av till att göra en nytt skipan vi nytt kan man säga avbjörngon, nytt målagon och vi talade också till att vi tar så här det efter och samfört om att vi kommer att lägga ett uppskott för tinge som för en mejlåta och att det som är nödskipan är viskar för 1 januari. Potentiellt och kamelarna tar vända att till man lört men tog till ofta på 20 i stövon. Nu? Ja. Nej, det är alltid inte. Jag har alltid att det som är tillkommer i hus, det är alltid ett orskydd. Så vet man aldrig i politik kvar och jag finner senast läkaren i lektor, men jag följer mig trygga vid det som det har gjort. Det har alltid vi stannar inne för. Det följer ju också om att det har vi fått den senaste mannen också det är så. Jag Niklasen Falkaflockren var minns med rätt han först i alla nu inte bara uppskott för tinche det gjort det till var. Får ju till en lagt tickar uppskott framåt. I all det vi där och kommer så är alltid att på mycket sen nämnt det var 160 till det till 1 januari. Annars snackar man lägga ett högra bein. I hela samgången brukar på mycket sen bara vänstra bein men han är lamor säger han så. Ja, det har blivit i hela samgången. Vi det som är till 160 till det till nyårs. Och uppskottna särskilt att här till Högnöjdal och vecka ständer ut igen. Det kommer det inte vi samtidigt kvart november december. Och här är det 104 till kundger som skulle göras. Alltså till 104 till avsättningar om kundger. Här är det inte ständer om kvart ut i. Och då är vi bara kommit till den nystå. Hetta kunde vi inte bjöa vinnene
at detta skal hende man løtt. Så tog til hoksa vid at nu vi kommet så tatt på at nu må vinnan få skapra, ikke til at politikerne så skulle boja inntil det skapra i livet, men så skal politikerne kunne få avgreit skipanna og i gåare tog åren hon skal sättas i gilde. Men du hei, det tog flokker hei et oppskott som de lødde fram i var, og som øysten ved til første vidger enda er nevnt, og så kommer til oppskottet her vi ikke framator. Til oppskottet skulle det komme framator, så vi er nødt til å si at vi satt i var og vidgjørte fiskevinnene og i vindnentene. Oppskott fra sambandslåsjonen var av formannen slett ikke vidgjørt. Og oppskottet til åkken var som så heldur ikke vidgjørt av vindnentene. Men det ble bare konsentrert om oppskottet til åkken, og det er flere brøytinger om vi var regulære feiler som var ute. Men du har jo chans å legge til et oppskott framator, du spiller kommer det framator. Jeg halte ikke at vinneren skal få en stor brøyting vid noen faen døven varsel. Det kan være at oppskottet kommer framator. Hinvin et annet mål til vidgjører nå om at få utsett kipene så å få jøgnarbeidene. Vi vil ha fremme sammen semjo. Heser har nå sitte og vidgjørst et eller annet innan huset, så jeg vet ikke om det er sidig av væren, Belagic og vidgjørst et resfer, men ikke hva stenter her, og tog skilt så hva kommer det vi? Nu det samt for tølt og fyrir, vi vent at til at her, men jeg kunne hoksa meg at det vent meg til Toin Barnetsen, sambandslokkeren heller ikke kommet at det tinge vi tikkara, nå ikke man oppskått. Hvor det ikke til? Ja, orsøken eller teka det helt fra början, så det så att sambandslokken alla de fokus på att vi skulle skapa karman så så vinner av vi som samfla få som mest på ur akkurat tillfånge. Och vi låt oss akkurat fram, akkurat fisken uppskott fram i var. Vi tar man brödingar som var ojer, inte så radikala brödingar som till döm samgången arbetar vi. Och ta var här inne senast och ta var öll spänt på att nu kom den stora utmeldingen från samgången och sambandslossen om man nu var vi samt om ett land men det kom så inte ta självt om det var när vi så må jag säga att är rocknar vi samgången nu aggressiv att han inte gör det här semina vi och vi vill ha ta men man skulle alla att krascha och lyssna långt och det gör så att vi vill så att det vi inte vet till så att det är inte samfällan det är inte fiskvinnet det är inte borgarna och tog standard så nu här och har inte lagt fram men till spårningsdom hur akkurat uppskrift kom fram att det tog jag vet nu är kommit ut till att det är 4 månader efter varen skulle vi nu till att vitcha uppskrift för det första tingen och få det samtyckt helst vill det inte för en point lite i afton av mitten av det lockshort att inte för lus så man får lån i den öronrolagans plejer vara ta vill jag väl helst inte bjöa vinna till något årsöken. Du Ivas, du om du rör kämra tror jag om du tog in i tillta. Alltså att kämra tror jag men till synd att säga att jag samkongan ger är själv nu jag var öliga sanförande att kämra 9 augusti är lov med Ivas och visst att kämra 9 natter så var det nog så näck för att du som var vitcher i sommar och som ända vi har lagt forman kort till sommar. Det kan samgången svära på om det lite löt att lucka få hinna bara som inte har haft år än via banan och snö Jens Arena Miflokkeren tid satt og långt og i vektor at tid vil du ikke være parster av nokron samrøyngon vi samgången om nøyskipan og oppskåte åren nekka utørselig oppskåte var lagt fram til vil du altså heva nøyskipan og oppskåte inn og i lagtinge, inn i tinge først her vil det være vi en vitcher hvor tid nu så bra gjør vi at bia om at det er time-out som jeg nevnte Johanni og få lagtinge av luncha galdande lov og vilja fiskap eller ikke løyvene vi 2 måneder att det är synd mer komplicerat än tog till. Jag vet, hade varit simplifiering men samgången har ju bara finns ett uppskott i någon så häst 2 år nu sitter och det är ett uppskott som inte var vi i samgång sattmålan eller vad det kallas. Och det har varit här så låg i mitten i flashen och samgångarna. Grunden till att några lagt ett uppskott fram till tog att stående det är han ringa suxande det som är hänt. Och det har ju en samgång som har 16 kanske 16. Det säger att det är alla högst 16 som i Hesselöte för att ta runt via en uppskott från Taimon. Och formaren i Folkaflasjonen, han har långt bo fra i det, och han försöker bo fra det kvälldagsne. Att ständ upp till Tair så vill ta uppskottet till jag att beina vägen hvis det kommer till. Det är ju en stöv här och det här breja semjan är 16 kanske 16 och det har inte hänt att man kan göra ett uppskott i Jöknon och på Tamatan. Och hade det har allt för en samgång 22 och då säger man att det inte brett nog.
Men nu att man tar anstånd som var rävliga uppe på barrikaden och ta att man kanske körde jocken vid 22 eller 20. Men nu att det själva körde jocken 16 och banton att ha tid av att tror sig och heter bäst till att tog ett tryck innast in på visst lagmauer och högnhöjda visst har kalla flockarna samman så nu sitter det en där eller två eller tre och röjna finna en semje så skulle det undra mig om inte kunde finna en bredare semje tog att det är så jobb någon arbete och man känner på en annan man känner på en match. Men min fråga ständer alltså här i det att tid säger att det time out lång verande live vid 2 år tid är inte till röjar ta i landstyre i samband med själva chamber innan till lagt in nu kommer uppskott någon i augusti affär in i till samröjsna som då säger ju vet att du vill det ta i landstyrsmären kommit inte. Så är en under det man kan politik kan man inte bara avvisa och man säger hur och testpilot är jag också som det uppskott som tar fingerjökna så är stående under det men och där må vi röna att bjärka förjorna och vi ska se att uppskottet som där kommer vi kommer så ut men åker själva det öppnar för att ta som till isen men jag vill inte att man tog ett time out nu och om man så bara brukte en vecka nu och låt fer fram efter att vita om det inte blir till att få en bredare semje. Jag vill inte att tarbajer lärarna eller tar tryckårsaka kalla alla formen schema till det här att det kommer 2 3 4 och nästa fond så kommer det 2 under och så är det ber inte till men att jag vet att det är lite disciplin och flocken men det måste kunna bära till att formen möter upp och ha mandat att samrådas och ta ner. Vi kommer alltid till att ösne syntes hötne. Jag kan skåra hem Charleston kunde vi säga. Nu måste rätta man vi ser färskar om en ekläng. Men flockaren chat här har varit rymliga passiver och i sitt helvinst om så fisk vi nöjskiban. Hur är du så fri allihop? Nej, jag har inte vi vara passiver. Hvis man tar utgångspunkt så alltid är man kan se att här som ofta sagt för till kvar säger är att det allt detta förlopp börjar så var vi ett par av samräkningen ta. Och vi satte till att detta förvärvar så det var samgångssammanhang. Ja, samgångssammanhang. Det är samgångsskälp underskriva och ta satte vi att tunna heter vi största troblagen och heter största troblagen. Och vi tar sätta öllise 2 ärne att det blev just så lösnar som är säger ta att heter här är det överhövs samtom. Och verlösningen han att man först har haft det väl ta i flockan för ut på väl till ett annat där som sitt samgång i där. Så en samgångsskälp som utmälda i 8. Så genomför man en tunda fond melda ut några helt anna så genomför man segluslofte melda ut några helt anna vi har nya semje så gör man en samstarv i vinnernämnden här som man skulle komma att vi nya uppskottet men det blev inte avlagt till spåret och nu ser man ena för att vi har nya uppskott i att hvis man helt till att här skapa trygglagar för vinnarna att man så ofta tar man har i 2 arbete med fiskfinnurskipan att man nu på trutja 4 månader i ändan Arno ska kunna göra ett nytt uppskott som vi lagt för tinge. Det jag hade faktiskt vanvirring för tajmen som reka vinner och som styr hela samhället. Men jag ska måste börja till kommer Charleston kommer twinflockor vi nökron Charleston uppskott om kvosse fiskvinnan ska skipas 1 januari. Det var inte uppskott för och från nu och till december månad. Till ingen evium det. Vi hade det men det helt inte kommer här till. Hur är det så passiver? Jag hade inte att vi där var passiver. Lucas som säger från början av det som åkara har varit från början av till att få så next som Charlotte eller att få att det gånger gott i vinnarna att det är en avlängar till ta förska budskapen så läsnar att halvför förska budskapen blir helt. Men nu ser det Charleston kommer inte vinna något men för Charleston in i en samröring vi samgångarna tar hon kommer att vi så i någon samband med själva 17 augusti. Ja, alltså hvis vi heter här uppskottet kommer som jag lät mig ivast om den några färre komma 17 augusti så var det inte Charleston som för att bära det jöknon och det var inte vi som skulle hjälpa sig. Nu hörde Janne att du spurte på mycket sen om att hjälpa touch men det är också det stora problemet att hjälpa sig så samgången. Och det hjälpte det mycket vi. Nej, det har inte hjälpa vi. Gus inte vi tar fortsätt som är lagt för bor nu. Till att det kunde vi just arbeta, hvis man börjar i rätt så hade vi kunnat haft en neckbröjer semje. Men allt är skojkla för att det hända samgången börja ett arbete. Och vi får vidare så ska det minna att här att det spårningar till panelen så är Davor inte klarar att notera den gör vi färdig ut i salen om en alert om men det ber långt nu till att det Jonah Pray så kommer det på listan till honom
så ger jeg endelig at jeg halte ikke atter hvis det her var brenn inn i jankron, vi fer ut selv om en løytom. Men jeg kunne huske meg å lykke å stekke sinter av vis nere. Nå er det liksom tåsa sinter om disse semingsene man har flott seg og ikke. Men spørningen er hvordan lengt er man ferdig fra sånn idealen iver til en semingslåsene. Jeg kunne huske meg å begynne her på Mikkelsen. Om vi ikke etter tog som tøynflokker for å vele på. Det som stendt i samgångskjelen. Det som du over, mitt andre her i salen har sagt om en kommende fiskvinn nøyskipan. Hvordan du så nøkter vid det som kommet i tinge fra landstorsmannen? Nå vi til at vi kamelene fra Jane. Nei, nøkter ikke, det klart. Men vi har haft en politikk som jeg visste jo ikke bottnar en meirlota i tingen. Det aldri av pura greier i. Men vi har da finnes ikke til å såle seg hvordan vi mån til det alternativen som var med landet bei sambandi og Folkeflotjen og Sjåstor og Miflotjen. Vi da så finnes en rettelig stor låt av tøys tilfengt her i oppesøl. Og det er et av de høvesmalene som vi da har haft. Og det hvordan jeg glad for det. Så alternativet er ikke. Men du lover jo til å velge en 100% marsjnågrunn i Kipan. Det er klart. Jo, du finnes det? Altså, nei, det har vi bestemt ikke finnes. Men det er at det vi, som nevnte Jan, vi har slukket kameler. Og man greier i at jeg vet, kunne ikke forvante at man skal gjøre semjer. Så gav oss at eisen til at sambandsflokken avvis her, eisen skilte til. Jeg vet, var kommet 52% av vennen, ta og man lykkes som løper av. Jeg følte arbeidet lest. For akkurat vi kommer til her, vi finner ikke så fratt på sjur, som vi kunne vi til stedet vi til her, og vi tog i Østlytte som det frilik. Men nå sier du at det finnes ikke så fratt på sjur som man kunne. Du var vidla skriva under samgångskjell her som det stender året om fiskvinna at færre skal fra politiskare utloding av fiskerettendom til en av marsjnågrunn av Kipan. Hva merkes i årene? Ja, det merkes til at det er bare det som er tilfengt og det som er i oppsøle. Til grunn av en av marsjnågrunn, og det er rundt i traveren og i oppskål. Men det er samgången rådje sin egna setning, ja, det vet jeg ikke hvordan det så løs. Jeg tror jeg finner en marknaden parst inn og en marknadsstyring inn og i skipene som omkring det vil til for man omtale. Man har også sett noen tilfellingskjøld, alt i munnen hva det mangler i landskassan. Nå er det så løs som minnefætan i tann, at det er grunner av det som marknaden orskar å betale, og det som marknaden andre beier og ærestandes, kan man si, djevor og tølene som fyller under marknaden enn om tilfellskjalden, de har en rockstikke som grunner av marknaden. Det er vi stått om det. Og det kan man si, om det ikke alt er i oppsøle, så hvordan alle skipene er bygd på at det er marknaden grunn av skipene. Nu är det där så öliga hampligt. Du må ändå markera hvis du vill kommentera det här. Vi är färdiga som är synder för att bo i först runt och så du må äntligen göra varsvitting. Men jag kunde huxa mig ja, bara först och så Axel och så tackar vi dagnat och det huxa mig helt fast i strain där. Ja. Det är nog på mycket som nämner till vi att man var 2,5% av vännen. Alltså här vill jag bara säga, här kände samgången inte när vi snart. Hon har ju möjligheten att slå till, men det skulle krossas det sista ur sitt tron. Det skulle lycka dreja sig synder att och tog blev det ju en sämja. Och vi var helt snökt vid att slå barnen till, men till månader bättre än det som blev lagt för tinge i 6 maj-månad. Och jag vant att det som nu kommer ner till tinge och i augustmånad som samgången la hjärnan. Kommer att lyckas öljande som nästan som jag var men man vill ju lycka allt hårt och sin rätt. Axel Turist jag hade tagit bara säga man vill det toucha liksom mer rätt. Ja, jag hade inte passar. Till så läs att vi såg till sambandslasjen. Så var det så läs att i 3 månader så får ett ombud för samgången och ett ombud för sambandslasjen ut och gör det semsuskott. Så kommer det åter kvar affärerna så säger samgången point vid undervisning. Sambandslocken hamnar i. Trutcha affärerna. Så det är ju vi som är att hoa det sambandslocken inte hoa. Så då uppskottet kom fram så säger nästformaren till Barnesen att han harmar om och sambandslocken undervisning till man 55% av som vill ha vi uppskott. Så jag hade ju samgångar som ville göra sig. Det var sambandslocken som ville binda sig till att snöa sig först och främst om politisk taktik och inte om att få avskan. Det var så helt bra nyhetsdagar med. Ja,
Nu har jag ett åter, nu som lag man åter säger till att det är sambolag som är skilten och inte fisken och inte på den. Han säger inte. Och anknytning har vi sagt att vi förstår att det tror jag månader. Vi såg vi samlingar bor i en månad, 4 veckor såg vi samlingar bor. Men bara det man spelar så bara bara på 2,5% så nu blir 5,5 som har lagt man. Han säger 5,5. Vi var tatt under semje. Man kan inte sätta procent då en sluka semje. Det är nog principer man snackar om. Och de principerna var ofrånvikliga för oss så ju. Men alligevel så rönte man att trusta och till det sista så tog man det lysen långkor och det var så ettföljande att samgången var en gång samt själv om det som där att jag semje vi sambandslotten. Och det var inte tog att uppsölan var för stor. Kanske först Axel Johansson säger att samgången säger ja tack tror jag för. Är det så inte till som kanske inte känner när vi snackar? Nej, det är det inte. Det som jag säger, det var nog principer som sambandslotten inte kunde leva vid och tog som samgången arbetade vid och det känner nog de flesta vad det är. Vi vill inte skapa det OS:ne vinnarna som det här uppskottet till samgången akkurat inte ger. Vi vill skapa mer i samfunnet och alla föringar som var som mest på sig ur tillfången tjåken. Och det är det som det snurrar sig om och det är inte det som vi mäter händelvis uppskottet. Det skapar en OS och det är en kan man säga jag ska inte nylägg som onkel säger, men det har vi ödlom för sålöjs när att vinnan inte får planlagt fram med tøyene och görs där nej och ilövna för att skapa störst möjliga vidare för samflag. Helter åtteman och till sambandslag så östen lagt uppskott fram att inte. Jag satsar på bättre marknader och jag bättre skipande så att vi drakar långt ut i hem och få bäst möjliga priser för mest möjliga produkter och så vidare. Vi är att det nutja tillfällen som kom in i förra det sista året längt från natten. Vi det var hoppen av möjligheten att skapa ett näst större videoprojekt av världen. Det är nutja värre först kan öppna ekva och så. Ja, att här stäcker illusion vet ju Antasemis lossne som var i action samma som hon i var hon blev så till när man kan säga syn i flockande farne syndra 8 år till sin idealer. Jag tror för en lite ett uppskott fram bara sen här som säger att nu lägger vi det uppskott inte här som man säger. Det är det som sammanhållande inför. Men högni höjde all sista 2 årne i världen nyates har vi på Mikaelsen i Johanne. Ta hur ösnen till åter vurst och ända sättningen från samgång själv är att färra skall från politiska utlodning av fiskeratten till en marknad grund av skipan. Och i sommar ständigt vi en uppskott i handen här som en fjärringår 25% av uppkörfisken och 50% av fiskapen av fjärrlöjon. Det var sålt upp på solo och så tar han parten av bottfisken och förrän som kommer på mot avståndsatt det blir så regulerat sin tvårs om sommar. Hever to finnes det her marsjen av grunn av skipan som to sette i samgång og kjelle? Nei, jeg har alltid at jeg stender pura greit nå at det var inne i alltid er sånt her sammenhenger som har vært at det var rønt å ha funnet vi alle flokker sambandslokken kom i realitetssammenhenger og vi da sjående videre til for å få en fiskvinnesemje og eisen en breier semje så skulle vi sjående djeva åkne flere i øtjen. Men hever du finnes det skipene som du sette i samgång og kjelle? Ikke det skipene som jeg vil ha, nei, men en skipene som vi har byggt og at det sammenhenger vi har haft og det var en årsøk til å lasta på en øren for det var en rassen lagmær og sier at det var 3 semjer som skulle gjøre her sang var flott seg alle tøyene for å få semjer. Det etna så ikke så vi kort akkurat ekne oppskå fram. Og det bygger i stotten av 3 virkifter. Jeg vet det blir sagt sånn om det. Det bygger av ståndsrøkten kommer i Hasete. Her hadde vi så oppskått om kvoteskipen som nå er utsett et år. Så bygger det å få mest mulig virusøking. Hadde vi vært nær fullt samt vi samarbeidet om det. Seiter om landing, manningar virkifter. Att få virusøking i førren. At for det som ikke vil bo i ut, vil sette tilfangskjalt. Og så bygger det et sida leie hette vi ergångten av fiska. Her i oppskottet at en parster vil møte til dem som i vinne, at holde fram vi, og en parster vil bo inn ut, og før man på med marsk vil det som bo ut. Det det som oppskottet snur seg om. Men han marsken rundt i skipan som du sa før der, til du skriver i under samgångskjalt 5 år siden, han er jo ikke finnes altså. Jo, at det er stora mån av marsken rundt i skipan, men hun er ikke stora mån som vi atla det. Og det har vi heller om råkna vi sjåan, til vi skal få en semjo. Men hette tætta snur seg om, og mange er så venter vi jo sagt her, hitt vi dette med oppskott du nevner. Eiste oppskott som sammanslagene har lagt fram. Så var det sagt at alt som nu ligger så flakt framvis, men det som ligger av borren er ikke så lengt mellom parstanar. Jeg er glad for Jens Rena sier, vi har vært flokken til sammenheng eller tøyna, eisen i 18 av oppskottet kom fram, og dette ena som flyter og kom fram til å få en verlig vidger. Det bestod her for 1 år siden. Det var ikke oppskott. Nu har jeg også haft et oppskott, det blir enda vent til vi er et øyelig råk, det vet. Men jeg hadde Jens Rena rett og tøy, nå man så finner ikke seg, hette det som vi har skått opp, og her finner ikke gjort et oppskott som ber, selv om det blir ekvelige, kan man si, herlige vidgjørst, begge av vinnene og av allmennisene.
Och det när du ska till jökten ska du få semjer. Det vi kunde ska säga så att vi gör inte som man gör till 8 år. Och så säger här efter 11 år och inte och sagt inte vad för hänt. Så du är framvis ujusne fasen vi ser minst lossen. Det är för som man maskerar först Jörgen så gick man så bara. Ja, det var sånt löj alltså men det ska vara en semiksfuntor men sitter just när det finna år marknader runt att skipa. Alltså skulle vi ha en kolvälting som onkel grund vara till det. Och jag prövar att leta till grunderna. Alltså, vi har en fiskevinn i hemslottet. Det är inte sin distrikt til heimaflåten. Men heimaflåten skal ikke opp på sølo, etter du nødja som er kommet nu. Så en av steg det halt der, det skal ikke opp på sølo. Jeg ber hva sige hva en opp på sølo betyr. Bare et land i verden som jeg finner, til Falklandsøkene, seler alt søgne fiskeratten der opp på sølo. Og landet øke, Falklandsøkene, 8 fyr så størst som farger. Sjøøkje er vel større til serarøk til fiskerudjedømme. Her selger de alt opp på søl. Marskene var grunta. De selger alt opp på søl. Ok, hva er utslitet? Her hold 3000 folk. Her 3000 folk. De har en av bruttokjøver urstøkken. De er bare 3000. Som er 130 000 for hver utbyggva. Tjokkom 400 000 kroner per utbyggva. Men bara för att fortälja hur rujt de för att sälja kvoterna nu för 300 miljoner mer till allt. Alltså, vi har ett land som nere en triinge, som är fattakare i det en vid, högast det bara 3000. De har brukt skiparna till Paul, Axel och Högna. Och det är det vi vilja? Alltså, skall åkara liv i grund alla 3000 folk som skulle leva av en triinge och vi livet där? Tror man inte ska ha fantastiska skipan som vi har haft denna fiskvinna. Kvart är problemet? Vi är i hemsklassa. Vilja vi nere stöd av Falklandsøkene så färdig, inte mycket vi. Det har ju Jörgen Nicholson vi håller fast i situationen. Jag vet inte Flores man har markerat men vi håller fast i situationen om idealen kontra semis lossen alltså Tuinflokker hever omsyte fiskvinmål farna välskoj. Tuinlandsstorsmauer gjorde samma överse kunde säga som har knöjt att runt jag fann bröja semina fiskvinmål i banta blev inte till näka. Du känner alltså själva med ner smalåter. Kvärt hever tu just för att flyta te och tuinflock så att tid kunde göras pastor av en fiskvinmål i banta. Jo, alltså, es är så ju flockarna alltså Lökmauer är ju den enaste flocksformen som är utelocka en flock. Kan ta mest för dessen på en event am samrang. Men ter röntenar som vi gör då vär, jag vet hött en semjon som Jens Arana säger undan väl. 22 tänkfaks av 18 fyr. Och här var det så sambandsflocken som blev via sig att vi må ha en större semjo än det. Det fick vi här så tror jag fränare och tog vill det tar inte vi på några mata. Och ut arbetar och flott vi dock. Det här uppskottet som vi lade fram byggt ju att han bolen man här var kommit till. Men här har vi ett eisne flott också. Men kvar hur folk har flott sig från sin idealen över till ja, men jag hade där kanske läst ut i uppskotten som vi lade fram. Kvar vid till uppskotten. Alltså nej alltså det köpt upp på så det känns på tal. Här är det fast idealen. Och då kommer till att fjärna fiskar skiparna för att få en kvotskipan. Alltså tejpa i tingen är så viktigt för oss här fast och inte till. Så kommer vi till andra ting vi äger vi skifton. Då det kommer till lövfröjen, alltså till lövfröjen serfröjingarna och mot här fiskefröjen. Jag kallar det fiskefröjingarna som tar som fisk alltså. Att vi kunde diskutera det vi skiften gosse ju vid att sätta det att hela kvoter om kan troblaga vi flit och när vi skiften. Men upp på söla och så affär ut till kvoter träffar vi det. Nu är nästa som har markerat det första det jag kan skåra så Jan Barnetsen och så Axel och Högna. Ja, det som jag hade bara undrat i hästen här till att Landstormar Fishman mal säger det heter en semingsrönt, det uppstått semingsrönt. Alltså men semingsrönt vi kvann. Alltså man har just ett samgångsskäl och det är samgången som nu lägger ett uppskott fram. Alltså vanligtvis har man gör samgångsskäl och skriver utförliga samgångsskäl hur skipan ska fungera så utför man. Man inte bara säger och gör ett annat. Man säger och gör det som man säger. Men här så för någon så räknar man lägga det ut att man det semisuppskott. Det är så inte semisuppskott några andra än sig själva. Det har alltid ett underligt grund att stöj under en skipan ska kunna fungera i nekvar. Jag har alltid som vi säger igen att den här processen i tiden gripen skrift an till att visst man inte en bröja semje så är man inte just så konkret och i samgångsskälen hur hända skipan skulle vara gjort och så lagt ut några särfröingar för arbete en nejvar avsättning om vad det skulle göra.
Så har man tidsi flokkene inn og sagt, hva det hit vilja? Og hvordan kunne vi komme malvis ner? Det har i yngste hendet samgången duttja suttja, til så høtte kanska vid alle flokkene steg sammen om en skipan. Men det bare ikke verløs. Tog at man heier syn innskjer, så man ikke gong heier syn i seitjan 18-4, og nå tar man så stendt her på vi talte tøyma. Nu skal man røyne å finne et eller annet løs, så er man per seitjan utkår av sine ekne til å ta under vi en skipan som ikke en gang til som hese flokker for å være på. Det hullet vi i min nerver. Att få samgångslöjaren höga sväre på Florida har markerat att men bara nästan ska lugga i mitten först och varst först att markera just bara. Ja, nej, nu vad jag kan skåra men jag akkurat ner. Alltså semje viljen till samgången är inte han som han läst ut till att vara och det är alltid SAS bäst att ta semjorna inte finnas innan huset. Så kan man atlagus ringt till att finna semjorna utan huset och i anstånd. Men bara för att slå det fast. Nu är det vars på utflöje för att trutja semje uppstod centimeter parstanar. Jag vet inte vad man definierar som semjeuppskott, men det blev ju sån sköld centimeter parstanar i förlöpen. Och då ena förnar fick vi att vitcherar och vi såg så vitcher till flatchen. Sända det torator, vi har det inte en hela vecka. Jag vet inte om det får chock eller vad det är, men det har inte ett år att få samgången en hela vecka. Och så kommer det rattor och kommer krubande och säger, "Hej, kom lätt att se det någon för rattor." Det gör vi så är. Men bara för så det fast. Tror semje uppskott blir sendt till oss och vräka i oss. Bönlös skoft, det må inte ju tärda. Men låt oss hytta framåt. Jag alltid årstorna vill ha hytta framåt hellre än atträtter. Så låt oss heller inte löta, men detta var ganska mer vimärsing än Ja, du får att man löta, men som sagt, flera som har markerat Axel var först och sen Höcknes och Jens. Ja, för först kommer det om man finner det som man vill ha ute i uppskottsrycker barnen nu, så är man självande inte det. Det är så att i samgången går det 30 flockar och en anstaklingar. Och till avsa osämje i mitten flockarna och sjövande och inne i flocken ösne osämje smal nedpoint att man har imiska meningar tror är det kompromiss av imiskon meningon som skulle men jag ska spela på en semis runt vik vann alltså vi tycker själva eller vad nej jag hade vidare runt allt möjligt för att sämje vi ansöna och jag hade inte ansöna över runt neck för att sämje samgångarna som bara tar Jörg Niklasen så säger han ja akkurat vet är att vi vill ha noll uppsöl noll vi tror jag flockar så vunnit vi aldrig på avslava marsgrunda skipan så är inte tosom. Och samgången har sagt givet sig rättlandet och sånt tog ju inte någon men folk har än inte givet sig något som helst. Och man brukar till kolvelting. I halva skipan som kommer nu. Kanske ta affär för fiskodöd och kvoter och stor brightning. Men uppe så där en kolvelting. Alltså i halva bara nissen går så flyger för någon sambandslockar i halva hinner flockar har sagt nytt telefon går kvar uppsål. Så kan hitcha det hänt sedan 2015. Silda kvotan hon är faktiskt 4-falta cirka ur 5,1% upp på 9,6. Svarta kvotan är också en 3-inch. Kvotan är bara så att löneskipen är också en 3-inch. Och i Östland är 1000 ton som har torsk och cirka vid 2-3 och i Österland. Och det här man ser det först och främst och så bara så här. Här kvotan rättligt hög i löten mot det värför någon annan skön. Och det kan sälja man 50%. Det är inte gång till nya telefoner så kommer sen här samgången kom till är det som man säljer. Hinner flockan satt jag arren väl och sagt för sambandslocken säger senast häst att hundra fonte nytt telefoner kunde säljas. Nu är det katastrofa att sälja det som är nytt. Så jag vet inte alla till så kommer det är ju så sörja nu. Ja. Det har lugga lite vi skulle lugga ha era banan först Höcknes och Jens så jag kan skåra med och markera som den tredje. Ja, vi kan bruka nekva orske på at hos som kvar vil semjer og ikke vil semjer. Og eisne hos jo i tinsk kommer lagt rattest, har vi omkan ampe av at det har vært vidtjørst. Stående var at til underfarne 8 årene hent i åndsje. Og i halte fyrir få av grundarlega så måste du eisne spille ut ved som du vilt. Og legge fram et oppskå som 8 kan finne breier omtøk. Legg bare vel lyst til som vi tar rundt seg sammen. Sammantorsene. Att det 80 var grundare för tog. Men så för jag Niklasen så när vanliga server om facklands och andra som inte är fiskfinn samfälla heter uppskåd vi har lagt fram. Och det som vi har arbetat vid att vinna till att söka mest möjliga virusökning i förrjun och i det förska budskapen till fyrtången som är 8 i förrjun och förskar manning framvägs. Och till det som är malet tjocken för fiskfinnskipan. Och man så säger det att det som vi har lagt fram är en hållväs. Men det är rätt som Dagmar säger, det som heter uppskottsnörsjum, det är först och främst att bjöa tillfånget fram som en stora mån är nytt. Som vi kommer att ta det döm, hvis vi inte hade hackat, bara mina samgången här och sitter, har vi hackat syltakvoterna allmycket, svarsade kvoterna det samma. Ja, nu nämnde Axel Tull Johanne, det var en entöka. Ja, och det är bara tejtullene, och bjöa det här ut, så har du finnat en marknad runt skipan för det här, och så har du
så det kommer alla i svitoi. Så hvis man vill semja, så det så ikke gjør som fackaflokker sier. Det har lagt ett uppskov fram, og det kan ni alle lese, det er ikke blir vidgjørt her i kveld, og heller ikke allmennesken. Det sier rett og slett, alt skal være som det er. De løyvene som er der skulle være 12 år løyver i Rotlandet, og kunne kjøpe og selge strutt i middel, og ikke gjald skal være. Det er det som uppskott til fackaflokker sier. Jørgen Niklasson er kjøter og markerer. Det skal ikke gjald være, og ikke kan komme fram i at nærmest. Det kan bare være privat kjøp og søle. Er det bedre? Er det bedre at jeg kjøper det fra Jekvann enn at jeg kjøper det en allmenn marsnad? Det er det som fackaflokker skydder opp. Det hadde ikke faktisk skulle glemme. Er det her føringer ikke? Er det her vinnene ikke? Jens, det er jo nesten lista, men Jørgen, du får lukket en halv minutt til å kommentere all den tiden av et høyt oppskott som var til vidgjørst. Nu rebadar om at det er større kvoter, ja. Urslite, lønner utgjaldingarna i fiskeskapet er lakka 2%. Kvui til oversan. Til alla vegin oversan. Og så tåsar Høgni Høydal at søle og rattendon. Samband hans lov skal til eisen være lov. Men jeg må bare si at Løgmaur har sagt av flere fyrene, han selte bare pastabrøv og en kibesmått fiskeløver, og til at selja pastabrøv er slett å selja fiskeratten. Vi kan bare halda oss til tullkingen til Løgmaur. Men at vinnan slipper at handla søgna middelen i grundarleie for vokstre. Kongelig einahandelen, drepførjar. Og til vil Høgni Høydal eisen gjøre, ta i folk ikke slipper handla søgna middelen. Nu har Boja Øyla lunch efter att du ska få året Jens Arena att du till längst sedan du markerar i men det så väl nu först du lugg året så jag kan skåra och så Högni Høydal. Det gör inte med Boja. Jag bara Øyla harmar om retoriken här kvällt. Alltså att Jörgen har sån retorik ta vet och men Högni Høydal säger att han inte hänt och i 8 år. Det är inte rätt. Alltså tät grundarläge under 1000 tycker arbete vid det. Det är ett arbete som börjar för ner. Jag tar farna samgångar börjar ja och klart först 2 år här går ta sig innan huset och så kommer tycker på. Så tycker jag faktiskt arbetat vid ner uppskott under 4 år. Och till lucka nog tycker som inte kom några men okej låt här färra att jag alltid att till spett och är det så otroligt samt och så nog. Alltså i rökten jag stod och i ungkvarsrökt och jalten som några finns som och finns banan som gör det här och finns fisken på landet förrän så det är så nog hänt och det är nog som och gräs hamt om något annat som kunde nämnt så jag vill bara appellera till att och kunde dämpa retoriken och ja sambandsflocken är ju helt jag finns gott väl 5% vi. Så jag håller det till absolut basis för att kalla samman till en semesfond. Och om Jörgen inte vill inte, han kan kosta runt allt också. Ja, vi skulle om en liten löt ut salen till er och markeringar långt men vi tar lugna håll skjuta runt och täcka så långt här markera först var det Jekvans och Högnus Axel. Det som vi så för några år sedan. Gott nog vart det ett annat projekt men det är ju ösnö att vi på ut i 2 miljarder. Det var en öliga stor osämja mellan 2 parter, samgång och anstöve ett projekt av Skalafjörden att man skulle göra en tunnel. Men ta brötte och ta var vid och en parter samgång ta tydda vär vi för ut och allt möjligt. Men ta brötte vid försträtna sjölösnar att man fann öjna sämje vid alla flockar här alla formen sätts samman för att få en av de största öjlorna som gör det första samhället närkrantöjnar. Det ber till stadigväck att kunna färre efter en bröja sämje. Men det att man väljer att säga och ösnen från landstyrelsens sida, från Lökman och fiskmalaren och utanriksmalaren, det att man väljer att säga att hinner är borter, det hjälper så inte på att få en bröja skämp. Och till tar som har lustna till att häka in så lösnar att man kan sätta ut det korset och få att skipan rycka. Och det som hände till affären det var att kvart han öjna så öjn utgå lagt ut utgå till 4 att få esreton i jöknon vi en lust här som öll kontakt under vi. Det har 80 år som bort till att det drejer om till mest och störst fundamentala grundlägen under och samhället en fiskfinshow som förr. Då har vi ständigt klar vid mikrofonen men vi tar lugga listan först och men nu måste lova att fyra att det ger ulla kött av Högni Axel och Jens och Paul har läxan i år han markerar så visst det lovar till 4 att det ger ulla kött av så kör vi runtna och så för att själv. Just väl först Högni. Ja, jag måste säga med samtal vi är kvar skor hem och tog att jag kallar under för bort och spilla det ut som undergera till lejer ongalai så hade faktiskt skulle själv med om hur det fär fram där undanför nu.
månader. Och realiteten är bara att alla flockar är bottnar till realitetssamrådingar om försvinnande och kypan. Det var jag var nästan ja. Det var en flockstag autoi, det rönte vi så. Och till att säga öllum flockum frukt att komma till så öllum flockum frukt att komma till samrådingar men det som är hänt, det må vi bara stafästa. Det är att retoriken har varit så igen säger och en sån stöj som i nejvan har vi hört över i första politiken. Och då är man inte vi avhöra då. Tar man så lägger uppskov fram och för vad är nu ser det ut till att flytta snäga. Det alltid är att döma om att hon måste handla och att man ska komma vid uppskottet och att man lägger den i atlandet fram för det hör att flytta snäga i politik. Axel Jens Paul. Jag kan skåra med hur rätt han säger att hinner bort, men det är inte något som jag har sagt till kurser. Så var atlet på första uppskottet och kemiflashen hon. Så han har sjön sparskärmen, men ta uppskottet kemiflashen hon. Det är man utsett allt 2 år. Ta sjön rätt till att göra och till rätt till kontakt på 1 januari. Det sitter så igen 2020. Man sagt nu må komma lost, narskast, utcyklagen är väldigt till sjön lost. Så säger man vi utsett lika 2 år trätt. Så utcyklagen ska ta fram 2 år trätt. Tror att det är vi som har visat handelslös som politiker. Och nu säger ju några flockar i världen för andra. Alla har sitt i samgång så igen 2020 och haft möjliga avvarska. Men det är alltid det största om att vi inte har nått en ursluttet. Och utsett 2 år trätt och säga för så jag kan hända 2020 till helt förstå någon ursluttet. Jag hade då handlande och få ett uppskott löpte ju för det samtidigt. Jens och Paul. Nej, det är så att det 2 år till inte ändamål vet. Ändamål är att göra vindfri och att göra politiska flocken möjliga för att finna en sämje och ta om det är 1 år eller 1,5 år eller 2 år till så lika mycket. Men jag är glad för att höra att jag kan skåra hem tossar äsning om att finna en sämje. Så är det kurser by samband och kjolsersflockar och iflockar som är intresserade av att få en sämje. Men lika väl fitter vi Jörg Niklasen tror jag att det som jag kan skåra hem siper till i undskjoltunneln att det är nice att få en sämje med alla flockar. Han som sett för borrendan ta, det var Jörg Niklasen. Ja, så får han där rösan tvärs om alla rätterna. På mycket sen tog för Luka huvudet till en stora vimmersing och Arne för ut och sällen till Dav som har en spurning. Det var extra stort till vad? Inte extra stort, en stora vimmersing. Kallas för en vimmersing. Kör Tack. Det hade snurrat om att jag har så sagt när jag bort det är inte onkel att det här hackar ut det. Precis som det om. Jag kan bara lösa hur det är 4 gånger politik. Det är 4 gånger så där så hvis nägar bidrar sig in att det bara samgångsflockar innan huset som är osamt. Så är man känner man lite politik. Det så är det ärsning ören flock. Det är det nägar kan man säga månader i öllum flocken och innan huset är trobolagen inte minns och kan det är så att han flocken som är i anstånd i det. Då är det så mätla viktigt att man skiljer att mer man trönger kan man säga han mer låten som sitter mer kompromisser man låter göra inomhus. Breiare man bjöd sig in till samrådingarna. Minne trust lägger man av samgångarna och att urslitet blir bättre här rätt. Så marginalerna och i en samråding är unga till att sälja gagner. Så tar färre ofta ting av spåren. Så han som vill det, hvis det var nu tänkte för så som att jag också säger det var en inbjörning till en avvärliga samling och vi gör det alla till rent vi konto. Men i fallet det här att man kom till ett avvust så var det något som här så jag vet och det har jag vet nämnt. Samgången är slett inte samt innan oss. Det vill säga det var en taktik ett måntiske lagt der mest från sambandsflösjen som sa här ryker samgången. Det är en omätla farlig taktik som urslitet är nu. Nu sitter vi en uppskåte och det ska absolut vara min handsrättan. Är det näkar som är hoa komma och på så ska det inte vara att han lägger med tåren för det. Det är rätt så. Men vi har en semmi i åkramiddelen och vi håller det att han semmian hon är barbar och jag kan ta en kvartorstand innefyr till semmian nu och jag främja att han politiken. Och jag är helt sikker på att det är en kolverting. Det kan inte vara en kolverting. Ta i 45% av hus som är det i 30 timon och kvoterna här att det är nekvagre. Det säger sig själv.
Ja, vi så godt at du markerer Barnese, men vi færre ut i salen, tog at vi skulle øyne gjøre plass til de som kommer lust her. Jeg lovet dere at de skulle basere en spurning, og de skulle øyne gjøre Arne togene færre når funnet den i låsen. Så David, gjør så vel, tog først en mikrofon av sende på her. Ja, vi har en Johan Paule i Gøyl, en liten fyrspurning. Ja, og god kveld, og takk for søgnast. Jeg har en vimersing til Paul Mikkelsen. Han snakkar så realt om marsknavargrunta, ødsko for ekongt. Men ta I vidt kjeipa en kaffepakka av mersken Dag Ekbergst, eller Merrill, som du kallar fargen, så fer Paul fløtan til en annan løyve selja til han fargen. Fer to og praktisk til at du her, og han vinner ikke nå til fyrir folk. Fra tog noen privata fjella, så skulle vi nok færre at tega under i hinnom. Og så, vi merker at Jan Brev Wiffel kan så bare forsvære seg, for det mine kære viner sorstøysene. Hver der kveld, røyarner som jeg sutter her, bare rundt om i alle sted, finnes en eika råkning fra sitan til sangkonke, og på 12 millioner årlige, så hyrer de som er opp her. Det en folkeskom av folkens åkn. Og så, Høgne, hette oppskott du kjem vi. Jeg vil enn øynaffer amena det. Hette røyn dyrska øvund. Hvor selte du ungarete kvote så vi ikke har fiska og gjort manna minni opp i 2011? Det jo noe ikke verdt. Du vil ikke selja så mye penger. Nei, nå er det 45, det var det som janar menn i Tjavelsmenn, og kommer rennande. Nå skulle alle føringar være millionærer. Jeg minnes hvordan det var. Hei, jeg tog ikke til skrevner, så jeg har ikke kjøpt det kjipt da. Men jeg var lærlinger, så jeg fikk ikke. Da går det rennande, hva hendte i Høgne? For heisen, og to, enda i øysen i Danmark skal lese, garantera som er fyllt seg av tog, at jaunarflokkeren og Tjavelsflokkeren, og i søgne blinde øvund og pelagiska eventyr lamma i førjar bultrand i heisen. Gau vi elskar I mever til landet, du den svartaste sambandsmever vi finst. Ein som har valgt det flere fyrir fortalt for meg, at det var helt bare Nilsen sitt i sanggang enn to til løysingen gjemmer. Jeg trygg for ham. Så Høgne takk det saman, vi tar en vinner som fungerer. Jeg misser min mat og munnen og første tøtt I jøkkenen. Så var ikke skip omvalgt I fargen. Og så lukket det sørst, Axel. Han sjølver, alderen, han hever kostet landen I Fylsbausen til Jan Karl. 250.000 kroner tap. Det var mer enn hva du og kameratene kring kvarten klarer jeg å henge Jørgen Niklasen opp for. Og man må ikke si nægge. Pura å kritisere. Onkel leien under å komme vi av lovlig arbeidskraft, men til å åtta I tøyenter, det skal ikke være hengt med ut. Øysen fra Forsen av. Onka fylkjer. Og nå har vi samme med å rakka mine kone nyer. Hun hollender. Bøttene som hollender. Og til tøyn flokker så stender og rakkar mine kone og mine familie nyer. Takk å gå for det der. Og hatt det her, jeg må hatt det var parstrafisjon. Ja, nå må du la rundt det av, Jan Pallen. Ja, nå skal jeg rundt det av. Og en og en affær, valgsikna I tid som vilja til knå politisk lov, stemmer med oss lorsten og fiskemenn, ta I Høgnes heter, sjåmann av deg vender ikke til han, til min avhøytan til deg. Ja, vel. Konkret. Takk for jeg satt Rikvo Vimmersing til Jan Palle Goyle. Jeg halte at her var trutcher landstorsmenn som var nevnter bøgnløys. Jeg skal underrede, jeg skal nok bruke tøyene på å svære Jan Palle. Dette takker vi til 18. Men først var det Paul som en av Vimmersing, og så var det Høgne, og så Axel. Det kan nevne rest vil du gjøre fra. Jeg kan godt si at vi har ikke anket ombord for Merrill kaffe, men vi er bare det beste å selge det. Høgne, du var næstor av listan. Ja, det var deilig å høre når vi går inn I Jan Palle Geil. Takk for senest, Øsne. Jeg er ferdig ikke svære på at det som Jan Palle Geil tar seg om hva det hentet I 1945 og Anna. Men I Heimer man kallar mig för sambandsman. Det är nog det ringa så han kallar mig Jan Palle. Så kan jag alla andra ord brukast. Men detta vi att
att du säger att ett livbröd ska vara avskav hästen uppskåden. Jag får lära mig att säga att i alla timmar som är vittjörst av oss uppskåden och till vita hur det här årskift till att vara, så säger alltså att uppskådet här att tillfåndet allt ska viskas i förrjun. Det ska viskas vid förskonskipen, bärra. Det ska viskas av manning som har förskas uppmålar bärra. Och du ska ha arbets- och uppgärslöv i förrjun och allt det som är här till höyre. Så allt uppskådet snurr sig om att tillfåndet som vi har som tjå skal viskas og virusøkjast her i landen og eisen til Øtlandheimen som er knyttet alt i bæge av Kjekve og av landet og vi Øtlandheimen tjenestevinnen og Øtland virksomheten som er kring til å være en fiskvinnen tjå. Til alt enda mal i uppskåden. Så vannet til på plass, Jan Paul. Axel, 2 og 3 år listan til Jan Paul. Jeg halte at jeg og Jan Paul har fra morgen til feldags med Josef Ferron. Her så fører vi bare i klakskingar. Og da kommer konar, så er det så han sier konar som kommer fra Holland. Men konar er også hollandsk blå, så vi lykker oss under, og jeg er alltid også samtidig. Jeg har sånn, jeg er luktet forvarende her, at tala, ta landstorsmannen fyrt, som man sier, og ta veit han også fremme her, at det ikke er at året så sånn. Ikke bare til hollander, det ligger mye for nasjonaliteter der. Ja, takk. Så kommer vi gjøkne hatt omfære. Da var to hever fløyre av listan, så der vi ferdig ut til neste spørning og sjalen, gjørs vel? Ja, takk. Absalon i Bo, og så Frøyen Siskason, gjørs vel, Absalon? Ja, jeg vet ikke om jeg begynner, man kunne spørst om det, men hvis vi er bjørligere og velkomne, det er nok så ofte han gjør, men det kommer nok ekkert stått siden det var først. Og jeg var første høyresfonden jeg var av, og første fonden som jeg uttaler, men takk jeg dem der at utsette dette her, og for å holde vi å sette oss ned alle at samles. Så det er ikke pult under vi oppskudden til Jenes, og tilborde alle vi er stanget inne som de vil pava, og det skal ikke slappe ut at vi da går ut i røyk. Men jeg har en liten spørning. Det man alltid hørst om man skal ha flere bøyene standa i fargen, og før var det bare fiskvinnen. Men vi da finner ikke et sterkt bøyene til at søyen, og til elvinnen. Men for man så samarbeider strukturen i elvinnen, og til som tid atlan i fiskvinnen. Elvinnen hever, her er 12 år løyve det ligger først. Her er det et antitrostmark som er oppi av 50%. Og det er ikke som taler om at man får akvarionarier selja sånn som jeg av løyvene eller elvisene oppe søl. Det har helt ikke blandet seg på at elvene tar viska sin fisk til at akkurat hele landet. Det gjør akkurat som det vilja. Og i prinsippet nå kunne utlendinger øye 100% av elvene. Og for ikke så en egen næren, da lover vi alle politiske system at knæ og bønne i ved utlendinger om å ivetrekke 100% av fortjengene i elven. Så er spørningen at la tid omstrukturerer elven og gjør på samme måte at la vi i sin oppskått med fiskvinner. Og hva er det så vunnet av det? Nu gjør du oss samarbeid i elven, Absalon, så vil du helst ta på Mikkelsen og svære på den? Han er landstorsmører ved arbeid av elven. Du har att markera på så du får ordet först. Ja, jag hade sagt att det var så trubbelt svär att jag var tror jag det elven en session och jag alltid att mamma söker mån mellan en framläslig vinne och en tillfångsvinne. Det är så att säga att det är fyra det brukar ganska visst och det är så där man allt annat är framläst och det är fra att det smått vi sätter ut till det är en liv vörd. Så det är något som man syns över och illovna lite syns fast där den ekvida av landet och man är mätt till att det kräver större stabilitet, inte einfalt att omsätta. Och så är det här vi det utländska att vi där var mätt att utländsk kapital i det här sammanhanget det är så väldigt okej, men det har sagt att 30%. Ska vi gänga till att det kanske i överallt i lötene att en avsfyrtuga räver över 40% av det samlade. Det kan för den första budskapen ha en avlägning. I så fall att du lägger ödlen i en kurv så har du en viss risiko. Och det här ständer det till budskapet från så ligger vi till malen och vi tog in uppskott så ligger kan man säga till vidare och det har inga löten.
Så det kan godt være at han fyrtøkken första år, men vi vet ikke det at vi får inn og brøyta til at vi rettelig nektroper enn å gjøre det. Vi fikk jo inn. Så at utländsk kapital, så har vi til mett at det øyløvner som blir gjort av landet, godt kunne hava utländsk kapital, og faktisk utländsk kapital upp till 100% av øyløv, om det så er. Det så stedet, men det som sagt med alle høringsverden kom inn etter, og vi vet at det løtende, og hvordan det ser ut at det kommer ut etter, og vi har lagt det tinget til at det skjer der, men hadde jo hvordan intensjonen og til oppskåten som vi arbeider i. Tror du han markerer her til først Axel og Jens og Jørgen? Ja, det ganske av som under av fiskevinne og ellevinne, men nekra jeg tror som arbeider vi til mindre unge enn annet lukkevel. Og det er ikke ivig om det pura rett som Paul Mikkelsen er inne i at ellevinnen en saltsjøsøv i det, ønsker vi som oppsjøvinnen og på fiskevinnen i Øysene, og det er svengligt i fargen om kjøttet til vinnene. Ellevinnen bare trutja fyrtøkker det. Og den øyne nek den søsta. Og hun gjør det fantastisk, og alle føringer solter av henne. Men det som Øysen legger opp på her, til at vi ikke kan mishavne enda mer. Ta fyrtøkker til å være akkurat som det i Ellevinnen, ikke kunne mishavne enda mer. Det merker ikke til at den største fyrtøkken ikke kunne få flere edeløyver i fremtiden, om så at flere edeløyver kommer. Til det kan man arbeide vi, til at teknologien utvikler seg så at man kan bære for alle landet fremover, og kanskje holde ut i åpne havet. Ta färd man mål att alla mår och ta kan för det kan växa men det låter släpper inte att växa mer vi tror Atlant så över utan det under live in till nummer 8 och nummer 2 så är det inte alla leverera på in ut framöver så är det Atlanten kanske att öppna upp till målarna man kan sälja alla lever på samma mat som det är till man arbetar vid fiskvinne men så kan man inte ta grundläggande undan verande aktörer ta lever från dem så kan ju ta var och sälja det till Atlanten men nu lever hur ska man ge en av så för det Stein 4 kan sälja det ut. Det öppnar upp för det målet kan östen. Jens Jørgen så bara. Jag hade att det är öde positivt att höra på Mikkelsen kväll om Elvin att jag förnämmer att han blir mer försiktig. Jag har varit bank för kväll på Mikkelsen för Jerry Elvin att han får väl lyckas så fantastiskt för Elvin som tar i för fiskvinnne. Så jag vill säga att det är det mest positiva jag har hört på Mikkelsen om Elvin. Och jag får säga att halt av hästkosten är inte lättast efter sig att han solskensöva, alltså färg inte slags solna. Och det här som Axel tassar om, Axel kanske dricker kanske långt efter ja, som han världar Paul för Viggen så igen, Le Mans så igen. Och det här har haft dessa tojerna. Ta i alla för mig över här eller för Tokyo och fyren och det var inte en stort ut. Jag hade att här som var vi tar minnas inte gott att det skapar några sorgarläger. Så vär försiktig, det men till tror jag fyrtöknar som är det till har specialiserat sig till donali folk, det är arbetar folk ansett inte förstår det för något. Då har vi trippar ut och själv vi nästan spåren men vi tar håll kött tycker bara trött Jörgen först och så bara. Nej, det som jag var så avvärst här var att Absalon spyrspårningen om Elvin ska behandlas på samma sätt som fiskvinnen till att hållas nyer här till. Jag vill säga akkurat övrigt. Alltså att fiskvinneskipan är att ha firmentna och i Elvin. Alltså 12 år löjver, jag går inte råkar uppskott. Det är det minsta vara. För jag kunna skapa den här skickligheten. Att jag kunna handla löjver så innan mittlen. Hur landstör närmast blir därom. Men det som hever just vinnarna så stora, Elvin alltså, till det att hon har funnit fralse att viska. Fyretöknar har funnit löjve att bliva stora. Det har funnit löjve till att bliva stärskar. Och vi har det här samgång och hövdingarna, rosa Elvin, men ta i det var en älringer, en mävor, ta bliv 1000 familjer fatakar. Och i det är en rikve av ägare nu som fyrtöknar och 1000 familjer bliva rykar. Men ta lökmauer nu säger att man i Elvin inte ska täcka några löjve från ökron i Elvin. Hur ska man så täcka bort sig av löjven under fiskevinn? Det är min spårning. Bara? Jag har stått till Absalon och han nämner att vi har två böjna stand men vi har östra trea som är gott av att han har undanfarna samgångar satt sig på färravinnarna. Här gånger ju vi strukan för uppåt. Det är så glädjligt östra och här kunde man så östra upp så man vill till att det är östra par som tillfångsvinna.
Men ta det kommer till utländska kapital, nu var fler här i Atö, alltså så ångsvecken hever jag gossur avvis landstorsfolk och samgångna stikt utländska kapital, så det ständer efter, det kom ekko ut ur heimen från fler sjöjun ettföljande. Och hvis vi också bära något far att tøyna, här norr i Klaksvik, som flera dykken här norrifrån, som kommer från minnas ju till äventyr som vi är vid Näraberg. Och i tøyene som vi är ta, hvis Näraberg inte kom, så hade de, jag vet inte, en 100 folk var knyttat till skipen ganska tillsammans, och i de 3-4 årene som utländska kapitaler sputt ju i, halde 300 miljoner kronor blev han utlänningen fatakare på att de årene han var i förrjun. Men föringar lärde han rikvo, fingarna rikvo in i skatten och så vi är ju virksomhet och avlöjden virksomhet i samfunnet. Och det var utländska kapitaler. Hette jag så några år långt fram, komma fram till 3-4, ta älvarna för backa. Det som ändras i älvarna, det var inte förska bankarna, förska kapitaler, det var åter utländska kapitaler. Tog stand i spyrjande vad det är som är så gale vid utländska kapitaler. Tar komma vid vitan, vi kan föra några åter till Virsti koppla för det första infristning av Virsti till makrel och silt och svarta och så vidare som blev byggt i färgen till ändamålet. Det var koppla för pelagiska koppla för. Åter ett här för utlänningar i 100 miljoner klassan. Så utlänningar komma, tar satsa, vinna vi kvarst och täpa vi kvarst. Tror jag det oförståeligt att man nu tar gånger väl samfällan färgen i det i fiskvinna i ösning, ja. Men det är en risiko, en våga fått vinna, fiskvinna. Tror jag det nejut att vi har våga för sin kapital inne och ösning utländska. Hakne, jag kunde lycka an för att säga halt stort vi då vi nu att vi ser mig slåsning här det vi öliga knuskor utlandskapitaler ut efter en skiftestoj nu är det vurst och elven och fler under då med fiskvinna Näraberg att till vi vita lite upp att kvui tar man huxar om semislåsning kvui är det så knuskor då att utlandskapitaler skall nya drosslat ett fanar och ut. Alltså det så vi har sett samgångskällor som över politikern sen samgång tog vi. Men också ju runt efter men det är bara man som tar alltså ta så reellt om vad det är som händer. Vi kan sända ropa allt möjligt upp. Det är som vi säger. Det är att själv utgången till livan tillfånge som naturen eller vad herre skapar för oss. Det är ju fyrtågen här ägaren är fullt skattskyldig och bosättande i för. Det är ju utlänning. Det är helt enkelt en avmarsning för att göra ölöver och i framlägslo och virusröjning av land. Det är alltså slett till att tillfånge ut öll äga temma vara först och främst under förskon och eisne under förskar skatting så att vi får mest möjliga virusröjning på stor. Det är bara att detta snurr sig. Och när man samarbeider vid älvarna så är det så skiljer väl sommar samarbeider. Men det som vi tar som här är som spår Absalon om heter vi hur man inte bjöd ut. Nu säger Lökmar vill komma det inte alla vill så vet jag börja ut. Och tar vi får så stort tillfånge som vi där finns under för några. Det må vi göra något grejt. Det är ju 100 000 alltså till flerfalt 100 000 tons vidare finns jag sett. Men kvar tar gäll vi att ta showen för utgång till det är så utvia vi politiken så vill det bo fram till för ska vinna att bjuda på. Det är bara det som uppå eller uppå snurrsjum. Så jag hade vi skulle ta det ner och på ett ändamål och inte färre än vandra rycken här som bara lyssnar för innan nu. Vi skulle ut säga att Davor tog över nästa spelare klar Anders väl. Ja, här två Fröjen Syskason och Fröjmund Hansen två vinnlusmän. Hej. Jag ofta alla känner några som någon och också man sportstockor som och spårning. Och jag vet inte hur kan svära men det går så att samgång. Det är att särskilt är vi att marschnar grund av skipan som dit alla dina skia kvarter och som det fortäljer vad det är men det också kvar är det vindliga röntor och årskvotnar passar väst till en fiskspårning. Och den nästa spårningen är just om att det är tillfånge som vi tar ska säljas upp på och att det ska vara bordadig. Mer vidande lötene så är det till döms siltakvotan och svartkvotan hon är så att jag fördubbla. Men vi då avsätter den själv. Till snackar vi är det så att vi kan sälja fisk upp på som vi inte är bordadig. Det är väl här vi där i löten. Och så är det ett annat som i överhuvud så säga när kan du som uppskott något jag tycker. Jag har arbetat 15 år i framlösla landet och kan också säga att ni omgångsbord och nära som helst. Kvar such alltså är då inte such researching är några fisk vi som uppskott. Omgångstan. Att det då such borde jag också. Ja,
Och i halt vis åt vi ska ta det räj vid spårningsfröjen så hade det pojkarna också nära mot landstorsmannen och fiskvinnmannen så hackne kanske till lägga ut vi svära. Det var först det här vi tar då tosar marsnagrunda skipan kvar blev oss ner eller kvar sarst och vinnliga runt och öskåter och så det plaska tillfånge de att tosar borardykne och assitsa kvoter själva som är längt om för till att säga kvar borardykne ta och så var det här som man nämnde det vi så syns ni kvar sen natt. Du får höra svära. Ja, tack för det och tack för spårningarna fröjen. Till det första att vi tas med i uppskotten om att vi som nu är männingarkvoter och vinnliga röntor. Det är ju grejt att ta första uppskovet hade det var en boy fram men så vi säger det om att det kunde vara av oss nu i land och nu är det så att vi kan ropa en beauty contest eller att du på jota fram så att du söker om vinnliga röntor till att få mer researching och av oss nu i land. Grundkjöven för tog är hon och ett land här var det här i sina loka och så det är att säga att det är en ägång till fondje och virkesmöjligheter och researching i flera personer landen. Och det är en minne part som sätter sig allt det. Så det är inte ta marsnagrunda skipan. Ta marsnagrunda är det som du bjöd fram och gärna friare kapping. Så det är det på rätt i. Men det är en part av kunna männen vinna i halv det är. Bäge det som man bjöd fram till vinnliga röntor. Eisen det som vi sätter av till att göra flera vinnliga röntor från det allmänna. Så det är en spårning. Hitt detta vi kunde bjöa fisk fram till det inte borardikt. Ja, det är rätt att lötene har ett ånga semmi om sylt, om norra sylt, ei helter om svartskaft. Och ett landen är avsätta sig lötene hackre kvoter än kvärt och vi är mätta vid borardikt. Det är en stor mandalaj. Och vi gör det sjåvande för att vi vet med att vi tar och rattla gör det, vi tar och ser det gå tölfyrd, vi tar och vissnallig präckfyrd, jag vet ej den här ratten. Och så spörs du, är det rätt att sälja det här som inte borardikt? Ja, alltså jag hade friare bjöd här fram. Annars är det bara vi skulle väl låta ut. Så det är inte ut på det samma. Men det är rätt att vi kunde inte hålla fram i alla år vid ett landen och avsätta sig och höga kvoter. Och när vi så har bjöd fram, så tycker jag aramal, så hade det friare mat att göra det på en bra låta ut. Det kan så som du röna att låta den ut som kanske inte vill grundarliga framåt. Så det hade det en friare lösning att bruka marsnaden här. Och så var det 3 spårningar ungefär i revirsearching som ligger i själva uppskotten. Och här ska det visa att här grannarna som snickar sig om kröv om landing, kröv om förska manning. Jag vet eisen sätta vi har få att han pengar får insätta pengar ut till att skapa mera borsur nu vinnun och en röa och en virskiften. Eisen får allt till lands till dömes så vi mäta kanske inte första omfärd men som kan bli grundare för stora virsearching och så eisen kräver vi om att en parsta fisken vill bojen ut eisen ta han fiskar. Det här mäta vi det grundare för att kunna skapa mera virsearching borsur kvar en kilo som ju allt enda mal är vi nyskipan. Nu hej då tror jag att det törsta spårningar från Siskasson och då är ju i vinnen i Nekvar och känner han innan från Fäxt och Sväre på dina spårningar. Ja, andra klunta, men till döms till det sista som du säger till kröv till vinnen av landning. Hur är det kröv till skipas nu? Det är rätt. Och jag minns ska svära på den nästa. Jag glad för transport kan svära på han. Ja, till test att kunna fiska av förskongkvoten. Så ständer i hela logan att det skulle vara förskip som är fullt och helt 8 runt och skrasset och förskipaskrasset. Det är kröven inte här att säga fröjen som skulle sätta till skip. Det är vara sett och i det här logan för att skrasset av fiskeskip och för att få det godkänt som fiskeskip. Jag tycker också att som kröv att det är köld utgör och allt det här är i läge till att få mer virusrörsing på sig. Och det ständer inte bara att ses uppskotten men det kan sättas i det här där man träder och sätter för att godkänna fiskeskip. Och det skulle alltså vara förskip som bär i skrasset och i det här förskip. Skipaskrasset som fiskeskip och skulle luka till här Ja, jag hade vi skulle dock var inte ankrat att öron hur maskera men klockan gånger eller köttchakon så just väl då vi nästa spårning. Ja, och Fröjmon Hansen just väl. Tack för det. Det som är liksom kommer illa. Kommer ihåg som igen det är vi Alvin. Det snackar om Alvin hon kör så gott och det donar i folk och det är då här måste göras till det är lyckas som det som är. Men och samtidigt för oss snacka om att det var 35 eller 60 alla är det här inte till. Men nu måste dansa efter vad du tar som till att det var 60 alla där. Som är bitter runt och har vunnit några vitan fram för ensdag grejen.
Och så blir det inte färre. Tar stjäl och vitanna för att de tjejer så blir ut till några färre. Och så är det hevda ginge fram ettne. Och till köl så först likn att det är gröstörst maridona som ju nu en ta. Det som det driver jag nu till prisren det är inte annat. Till nekva för när du är att alla kilo laxi det ända vär i ringaste gelato. Det minns det. Så att vid öja att minnas har tjejtrus vi djupar vi ring. Du tar ha lagt sutt till och inte finns ju vissar. Är skumma roman det. Och för sprika lösende till det som nu är att man planerar inte att skajta efter nymänning tjataimo som nu är nekna dem. Mer är det en bjärtskarancha Astrobeshalvon som har gjort att Elvina säger så när just gör det. Jag ska inte komma långt innan det. Men här är att nu är det inte gott annat tog. Och inte röra det till ösne farligt. Till att dess människor kommer i konfession. Det är själv att det kommer en av oss nymänning. Men det är lite ösne nekva idéer utanför som inte släpper fram med. De ger av höjna bjärna tjänaste hvis de halda dem vekk. Lov dem fra mat, gjør vel. Det er det som sier. Ja, takk. Kanskje må en vimmersing og en avhøydan heller enn spurningur. Paul markerer her til få høvel halvt stått å kommentere årene fra Frøymont. Han er også virkende vinn i Nekva. Så ikke fra Paul først? Ja, jeg vet nok om det hver Frøymont er, og jeg vet aldri eisen at man er veldig så mye langt vi, man vet at man er jobber respekt for tvisment. Og ett av de tingene som jeg kurser har øtte av, for å si akkurat som det er. Det er at naturen er øyelig vibbregen, at man ikke har viring eller respekt for det natur som man arbeider i. Og at gradigheten i midten kan gjøre til at man ikke dår å lese avleggene av tog som gjør hvis man ikke, kan man säga, reker vinnene og en ommetelig skinsamme mat. Så det vi ekosystemer opplevelsen, det vi må sette inn og på tryggja til at det som framløslig det, være just og skinsamt, det er ikke etterlig til omkvarvet, det er etterlig til løyfrøyelige, og så til at det er målager alle, og at det som kommer etter at vi just og på en sånn måte, at man viser og at vi eisen i hava en elven om noen fare. Vi er om etla donalig, for kvart kanskje og donalig. Aksel har stått. Vi vinnerlige rønter, menningar, kvoter. Fra fyrre spørningen av Jani, ja, gjør så? Ja, jeg skylder vel som er negativ til at økskvoter først, så det blir for nekk for at det samler, ja. Men jeg halte til ikke så større nøkter, men det kan da rett og slett være en tøytning. Det enda malet vittig er beie til at vite om man kan kanskje virusøkja møyra og gøska møyra, selv fisken. Men øysene er man gjør rønter og menning av utgjør og tålon, trål og lemmar og annet som liksom då er vel i fargen. Så jeg tror ikke alltid jeg vinner vi bruker dyrabæra kvote til å gjøre nære rønter nok så uttrykkere. Det kan så gjøre at man kan bergføre framleie utgjør til føreskip, men også til utflottning. Så nekva nødja vinner kunne stande at hvis man bruker en minneparst, og så man skal ha minneparster til å gjøre vinnerlige rønter og gjøre menning for at berg få nødja produkter ur fisken, men også utgjør til å vinne. Jegan? Jag har alltid att man röjner att i andra röjner man ser att älvennan och fiskvinnan är så längt från varandra, men det är inte helt satt. Det är öliga näck lyckagstecken mellan älven och fiskvinnan, men det som händer samgången vill till att man ska göra det eller behandla det helt för sin mat. Och man har sagt att det är så gott och störst att man har en eller två och tror nu kanske som är inne i älven. Men att det kommer till fiskvinnanparsten så är det allt agerande att det skulle fler aktörer till. Och hvis vi hittar bara lyssnar efter sövna så känner vi det till tillfället att det var fläckarvisar kvar en tänka. Till fann man att här vi nej det är varska tid faktiskt inte mat. Och så säger man okej, låt oss nu färra få fars och det så hänt i utöjna. På samma mat det har sagt vi lyneflottan någon. Det var neck for next stall i vinnarna. Nu är det till så är det att det är färre stall eller mindre stall i vinnarna. Men nu ser man ska nutcher aktörer in så eller så. Jag har alltid ösnat att det kommer till kapital ut i första samhället så är det avgörande
Det är avgörande att man häver näkra stärskar fyrtöker som kunde vara vid till att stämpla under nutja fyrtöker. Och till det som man har sett till dömesresore i världen, att det öppnar och största till fyrtökerna som här utförare, att det var inte fortsättning näkrastans i färgen till att fortsätta så som vision till att få gång på så stort att det. Men jag tror att det var störst nog, att det finns inte några pengar till, så fick man skapt de arbetsplatser som skapt där, och inte minst lost landen från en stor troblag bara vi till fristekapacitet som landet har är. Så nu i det kunde vi fäknas om att vi har haft några större fyrtöker som har sett gång till näck annan vinnlöv än bara fiskevinne, och att vi har kunnat lost och egen troblag vi har finche allt det till höltar som har varit i uppkörven. Det hade vi inte bara för några fauna sedan. Höcknes och Axel. Håll stått. Ja, jag var fan med sjörna från Frimonte som visste jag en server som är rött. Vad ofta ska till Arne då kommer till det som är det. Men det är bara hjärta att säga att det här som jag har hört så öle ofta om Atlanten med Nyskipan det här som vi talar fram. Och heter vi nutjande aktörer och annat. Det som vi säger, det är ju inte att vi skulle uppehäga nutjande aktörer, nu ska du ha. Vi har bara sagt att man bara gör det, särskilt att vi får ett nytt och ökt tillfånge, så vi ödder samt om att den tjoen eier, det man bara gör det, så folk som vill innevinna bjöd sig fram. Så jag bjöd mig fram, och röjna få några bort ur, det kan jag skapa virsøkning som frøyen var inne i. Det är det som är enda mål. Det man bara gör det om så bygger vi Vaunen, eller Solrøytene, eller Norrøytene, eller Estrøytene, eller i Havn, eller Norrstrøm, och kunna bjöd sig fram till det som är. Och så är det så en marknad som avgör om det ber sig eller inte. Så heter det inte en rönt att säga att det ska vara fläkaverkar för en tänk eller annat. Man bara gör det att bjöd sig fram till att få några bors till fönstren. Och mäktar man inte det här, men så ger man inte det. Det är inte sikt för att några aktörer kommer med, men det må kunna bjöd sig fram med. Och jag skiljer öl i ett land för att det ska vara stor måste och mot tog. Det är väl det här som kan skapa dynamik och i samhället och skapa vån och virksomhet i Eisen Chatham som inte är ute i det. Vi skulle spela upp till klockan gång i kött och hon är nästan halv nutje nu, men vi tackar först Axel och Jens och Jörgen och teacher kött av alla trotjorna från vår texten. Det är väl först till Axel. Ja, tack för Jan Brian. Som du helt fast vi har sån här nu säger man att i Elven får man tacka löver för aktörerna så var. Så säger Jörgen Niklasen, jag kunde ge mig så samma i Fischvin, här tar man löver från aktörerna. Det är slakt. Kvar löver tar man in från Fischvin. Det var som man tar några löver in. Och då kommer det Elven så är det månader att säga att man ska färra fram trimon, alltså vi när det är trutcher ska bara vara in, alltså det alltid ska vara till samkoka samtom, det alltid ska skipa en samtom och så färra härifrån så Jörgen säger att vara forsen att det tjejer trusch löver det kan det vara. Så inte så tossar om det här showan ska vara bäge boskapar det löver eller borardig. Men komma nudge löver. Alant ett halt ut till husman tossa om ett andra löver. Så kan man alltså behöva det så att nudge kunde ha möjlighet att komma in i vinna. Skisar skulle men då skulle alltså ha möjlighet. Och det är inte några trubbelar inte höj, men man tar sig som för på tjej och fyrdagar. Det ska inte lägga fyrdagar för framtiden, så är det inte kaos om det är på 4 eller 5 fyrdagar för. Jens? Ja, jag får se att det var gåor från höjt allt. Senast han tog sig om att det är kostutningar mycket det att få mer till visningar ute i landet. Alltså det är en männa till små platser, ja. Hatta vi Elven ja och skulle vira till folken tog till London men till Brentse. Agnödal tar ett också om tar det som är pura samtrum och få allt viskingar av land, va? Till en lång process. Men tema utvecklas. Men så stannar det lika som vi alltså ja, få allt viskingar som annars vill lägga här. Men jag kan inte vara vid att nämna att just i sommar har samgången fullständigt blåst på ett annat som åker här var land i Hoxum Utlanda. Här var en Atlantlögt som fungerar fint i fjör, men samgången hon avhörde till Atlant. Det var en näka som eier komma till viskingar. Högna höjda fick tar pengarna som man är by om, men på en eller annan måte så hade brukt pengarna till något annat. Och jag vet inte, alltså, till lycka som jag skulle ta i höjre att man ska få det som är i haven och på land, så man inte kan ta sig att det som är i land. Jörgen Sobar. Ja, högna to markerar på Jens. Vi skulle lägga det om och kommentera det åtlarna först och så färra vi till fisken.
Ja, jeg kan komme der utlna først. Jeg mener i Høgne Høydal kjøpte 12 tons av utl, og han selte 12 kilo atter. Altså, han er så rønt som vindløsmann, jeg helst det gikk så vel. Men annars tar Axel sier, hver løyve tek man inn, hver løyve man teker inn. 25% av utlene barnesavnen skal tekast inn og bjøst oppe sølo. Antitrost gjør at her som det tidser fra, ikke en gang skal slippe bjøa, 25% av utlene kvoten under Grønlandet, 25% av Flemish Cup, og 25% av siltene, 25% av makrel. Altså, man får ut og teke 25% fra Bakkafrost, og alt det så teker man ikke løyve inn. Sjølvande, man teker det fra folk, vet du, så kjeipa. Høgne Høyda sier man skal ikke bytte ut til per ankran som man helter. Bant og Arne har sagt, vi slaver årskjeskvoter, beauty contest er noe ordet å funnet på. Altså, det vil si at de som bjør seg fram, de som man møter gjør mest til samfunnet, lukket som i virusøking og til øke, han er most beauty, ja. Og tannskipene, tykker vi virker vel. Altså, lett jeg kontakte, han som fann på et år beauty contest, det var snakk formøren i her skipene-nevnten, eller hva han er, hesen som var sjukhusstjøri og så videre. Og han fann på et år beauty contest, tar man lyst til etter kringkvarvstjøra? Det var beauty contest. Altså, han som var mest beauty, skulle få starve, og vi kom til fekta. Først etter det går skilje i verre, hvis jo han fikk kringkvarvstarve, som bjøva i mest fyrt, at han kjøpte opp på sølo. Det er marknaden var stort kjipa. Jan Palli Geil er sikkert bjøva nekv. Hei, det er ikke verre. Men altså, jeg halte at det her vi oppe på sølen er bare så forskroa. Altså, hvis det skal eita beauty contest, så lett av være til, men hever man nekka til ivor som man kan få ut i økjer og hva det og sige, hvor kan gjeva mest til samfunnet, til økjer her som det er, til tannveien vi skapar vinningen, ikke tann som betaler mest Høgne Høyda. Jag har nog faktiskt synder att rätt åtlen jag svär på, men jag hade vi täcka lucka halda kul rätt finish när vi först bar och Axel och så kommer komma till in Högne Army för vi texten. Ja. Nu för Hansson är så rent som vinnelsman att löva med vid andra måla minne och ta nutjasta projektet nu vet jag inte gånger ska se inte tack för det röjliga men jag vet att han finns vi och det är så en mäver som röjner sig och färdar ricka för det mesta i alla fall och men här är ganska trubbelt att släppa fram ett ordentligt och få raver och så är det inte utfra och i tog vinner som han röjner Gaberda så röj och tog det vi inslut att man har kunnat göra en skipan här som mycket huskott konto rönt sig och det är som är rejält i uppsölo ta vara inte tar som röjnar sig och som har huskotten som får möjlighet att vinna uppsölo tog ta vara storkapitalen så kan man säga vad man vill det är storkapitalen som vinner och slävar i uppsölo och så är det här och det som är rejält uppåt mer av vinna uppsölo det är att det vara ja utlänningar om inte beinlös så obeinlös som kommer kappast särskilt att utgjuser etablera vinnen i färgen och en uppsöl så är det utlänningar som kommer in så gör möjliga bruka till kanalerna som drar till in för att du kan ha in i landet och så kan ta köpa ju alla får en futcha och tandvägen styra Gustav Ver. Jag vet väl så säger Högne Høyda ja ta kon visa ta foringar för lån så ja ta kon vi och ta foringen är in i lån i där så visst är några gala vi utlänningar där så vill det ösen till vi det nu låga. Axel Arne den Jackna. Jag hade bara när det kom stämma så när akast steg och röst utåt så fantastiskt skrev här. Nu ser han när det är som mest han kommer in med en uppsöld så man tar stöv till vad han helter. Jag kan se till att man inte live rätt och visst några dömer. Att live blir uppsökt med landa Jörgen Niklasen 2021 till försäljare till Snatcha. Hända som kan inte sökte upp. Jag vet att förra och var vitt då. Tas vi geva nu alltså vi geva faktiskt 85% att det hade. Och han nämner Östergötland. Så var kvotan under underhållande samgånge små 500 tons i Eskeland. Det är 1800 tons. Och vi täljer 25%. Det så drar på cirka 1300 tons till mer än 500 tons som hade underhållande samgång. Att Flemish Cup hade löneskipen 63% av kvoten. Och i nästa kommer det ha 45% och möjliga att köpa in 25%. Det kommer offshore fishen så är sildakvotan 4 falta till den samgången till. Nu är det alltså men så är man stigen näka från Nökron. Det får faktiskt mer ut 2018 och 2015 short om 25% för sält upp och sålt. Det som vi får fram öl ofta nu samma det här diskussioner till och fiska på upp och ner och kvoter och ösn upp och ner. Vad så det där nygångsstyr efter och kvoter minka. Jag tackar ju vad det hänt men det är så att man sätter procenten i hacksjö. Man sätter procenten i hacksjö
i silten og svartskjaften, det man også gjør som makrelen for nøkken æren sjøene, så øyer vi større lodpars med kvoter for alt opp og nye. Det kan også vekse. Det blir også til. Hagna? Ja, nu ska det först vara på Utlanda. Ja, vi börjar vid Utlanda, men så kommer det först om man över, ja. Så går det här först natten. Nej, är bra samtidigt vi igen så att det är akkurat samma huxan som ligger att han för att vi må få mest möjligt på det tillfånget vid dig och vidare tillfånget vid dig. Det är det som är viktigt att landa upp i ålder. Och hade vi Utlanda. Det var att se som är självvård och som en sangång tog till att få Utlandshandels i fjör. Nej, jag tog värre till pengarna var 28 år och det gick illa som Jörgen säger till Abunarstone att få sält Utlanda som var samlingen. Och vi att hålla fram vet du och är här med att ta pengar inte för 28 år av förlån. Du måste mjölk fisken. Så får vi i fisken. Alltså nu hade jag som Jörgen ska ta avgöra på en VM-färd. Vi kunde ju gyckla allt upp och ner och hvis jeg hadde lyst til som allmenning at det var sagt om et oppskåd og nå tog seg om dette vi var oppsølig og som friinsbordet om vi menningarkvoten. Altså det som, hvis man tror leser til å stende oppskåd om menningarkvoten, så enda malet just her, at her vil bjøre ut, jeg kjenner at det er beauty contest, Jørgen er hvordan jeg vunnet kappingsene i at happe andre folk, lukket mye, så det här bara när vi bjöd fram till att skapa människor atlander och en avsnitt och i landen så kunde skapa världsmöjligheter och människamöjligheter och det var allt görst allmänt och öppet och det var det som vi skilt till Jörgen etterlust och Eisen bar att det kan man Eisen göra. Men hin pastoren så var det måste vara ta vi det här ett tillfånge som vi kostar det som är nytt och det som är ökt. Men så måste vara görligt tja landen bjöd ta fram så jag tror kan bjöd på att istället för att ska köpa det från en som finns det utlåta. Det är så länge. Jörgen Holstad. Kanske få jag och jag röstna. Ja. Nu är du ett lust lärfärna kan man kan flytta sig. Alltså är det så att en liten pastor kunde vara brukt till på att han finns ju ment och öcher så vidare. Så är sagt all right att också göra en semjo. Det vill säga att vi tar som har bjöd ut till han som dor av djeva samfällan och mest ut i samfällan. Inte han som gör mest i landskassan. Och nu säger Axel Johansen, nej, man teker ikke snakke med noe, man faktisk gjevur til med barn som 45% av kvoten og så videre. Altså sikkert noe sluter. Øtl alle løyver genge ut 12 kvart år. Vil det så si at det ikke gaver man gjør til alle vinner 12 kvart år, det genge ut 12 kvart år. Så verleggende han at manningene er barnsavnen, 25% haps, takker vi fra til kun, reieren slipper ikke en gang å bjøre på det i atter, det ser man i Øslanden, Østlandskvoten løsendrøvelse, Grønlande, Flemish Cup, og alle kvotene under førjen. Man teker det fra dem, og kanskje det slipper bjøve. Det kommer danker i utlanden inntil førjer viser kjipen, det vil du lave. Hagne, Tom Markjøren. Det var selv jeg. Jeg får bare be Jørgen Nikkelsen om at lese oppskåtet som ligger. Det har han haft et innsyn rett og lenge tog. Og her stender Ukraina hva det er menningarkvotene som nå eiter Ero. Og det er bøy etter allmennere omsøkning, ikke en marsnei, til Erskal hans kunne menna, virksmølegar, virusøking og arbeidsmølegar i økene kring land. Så det som man etterløser stender altså i oppskåten, så var det Jørgen til. Takk så oppesølende ut til hon som er skreilige. Jeg halde vi til steggade lugge her, til vi hava, nu ser jeg ikke klokkene, så her vi gav 20 minutter etter og vi sosian færa røysaken og Sintja Kjøsangen, og takka for i kvalt. Jeg kunne godt hoksa meg å bruke det sørste løtene, det sørste minuttene at ikke sindre etter sånne politiske hestene som stendt for framman. Vi har vært næk inn i avvisende sporningen om semingslåsjene kontra idealene til flokken. Vi har vært godt rent i elven i øyne dra paralleller i til fiskvinna. Det var sånn funkt vi tog. Men politiska hester stendt for framman. Samt samgångene så kommer nøyskivann oppskått i 8 år og i Tintje og i Hesson månaden. Men at 3 så skulle øyne ære lovgaver berast inn i Tintje. Jeg kan huske meg å vente meg først til tøyne Aksel Johansen. Til sier øyne og Aulasøk og til stender i løklistanen og nødt lov om tilfåndskjalt ved åra som pastor av fiskvinn nøyskivannet. Og så skulle dagføringar øyne til skattelovene samsvarende Hesson. Her til har vi ikke se til nækka lovoppskott om tilfåndskjalt som altså en pastor av nøyskivannet. Når er det klart? Det har arbeid vi oppskottene løtende, og til bare fiskmalere og fyrtjamalere til en skatta- og avgjørslov som arbeider vi oppskottene, og det har lagt fram halvt kjøtt. Kanskje ikke godsmannen, men jeg tykker så temper og toppmannen, så er det oppskott i løgteksten, og det skal sjåan samtidigast bare, eller søgnast leie mat og komme nye vi fyrtjarlovene, som første topper.
och ska det samtidigt så att så att det kan ha virsna från 1 januari i nästa. Du hever som samgångeløyer løkmauer samskibande løygloden. Hvor lover oppskott om tilfåndjes gjald ikke en pastor av til fiskevinn nøyskjøven oppskottet som landstorsmæren fiskemalen hever bor i Tinju som skal berast innan til Tinju nu? Ja, til sjån at man er vidtjørst og i samgången. Og arbeidsbalken sier at kommer også vi en modell hvordan man skulle skrua tilfåndjes gjald sammen. Så det er altså allmänt kjent og til det som man arbeider ut fra. Men det er ikke en pastor å ha sånn oppskotten tog at det er ikke fiskevinn mal i sjølven seg, altså rent teknisk, så er det skattamal. Tog det fortsamalare som skal gjøre oppskottet. Men det må ikke være rett ut, han grøvler nær sammen vi fiskevinn nøyskjøven. Det er gjerne det. Det er også arbeid tatt sammen vi fiskemalare, og det kommer også nyan i hest til oppskott. Høgne Høydal, hvordan er det et nytt tilfåndskjalt ansett, og at han pastoren av tilfåndskjalt som ikke skal selges noe på i? Ja, det som sagt i hesten oppskotten, som eisne var pastor av til semje vi tatt, eller avvis semje vi tatt vi samarbeidslasjen, det at for den pastor som ikke vil bo inn ut, her vil det så avsett av tilfåndskjalt. Og det vil det så avsett etter en, det som, utan gjelder for teknisk, etter en mye normal brott og vinninger, så har vi enstaka fiskar ruinon, så vil det avsett vi en gjaldt som vil det samme for ødel, det vil si at de som får marra på 7 kilo, rinda det samme i tilfåndskjalt, det vil ikke for enstaka fela, det vil generelt for den fiskeskap. Og det opskottet vi så gjørst nå, og det vi så eisen pastor av fosterpastor av vidtjørende, det her oppskottet om sjåfondet vi lagt frematter. Altså det er ikke kanskje kjemstånd som det vi så pastor av vidtjørende med en det mal ligger tinst. Har du stått på samme spurning som vi sett i Axel, hvor er det ikke knutt opp i fiskevinn nøyskibandene? Hvor kommer det nå innenfor i hest? Ja, det er rett og slett at vi har jo sittet samråst om denne skipan som er ferden fra til oppskottet vi hadde først til det neste, og har eisen rønt og funnet semmer i ære flokkar. Og her, etter for å døme om semensløsning, jeg hadde ikke til beste løsning å gjøre det på, så blir vi samtidig så må vi gjøre det på den måten, at det så blir et utdragende tilfåndskjalt, og så får det arbeid i gang, og det teker sånn jeg å gjøre. Og bare for å skje det helt ut av papp, tilfåndskjalt, det vil avsett av Atlant fiskeflottan, det vil si at det vil oppkjørskip, pertroller, løgneskip, udrabatter, alt skulle råkna vi en tilfåndskjalt som vi bor i Tinju nå i hest, og kommer gildt 1. januar. Ja, men det er så, jeg hadde vi det har vidtjørst av år, utan å gjøre det for teknisk og akademisk som man kan ha vært funnet sted, så er det så at her som en tilfåndskjalt det vil si at eika viri i fiskeskapen. Her vil det så et tilfåndskjalt, men hvis det er en fiskaroi, her du ikke hever noe som ikke kastar några ägg av sig, så blir det sjåvande ikke eller minimalt tilfåndskjalt. Men nu standar vi her i augustmåned, og vi takker bare til døme, hvis jeg har løgneskip, og jeg har vi nå, da vi øyler en diskusjon om fiskedeiene, altså grundarleie, det er ikke helt nå, men hvis jeg nå har vi løgneskip i det, og skal råkne, ok, tilfåndskjalt kommer nok 1. januar, hva skal jeg så vanta? Ja, men det er pura rätt att det är vi tog men det må minnas till det, och det har vi sett tilfåndskjalt av bara vi lov lagtingen, bara lagtingen över mätta och tid. Jo, men det är så primärt av uppsjöfisk. Ja, men det är kvar en år kommer lån ner, så det är sannat. Men kvar nu tack alla fast i döme hvis är oj hämta löneskip, kvar ska det så vanta mer till från 1. januar. Ja, det sast har uppskuld kommer fram, men som sagt här som det inte fortälja vinnet här. Här det inte är någon stor intjäning eller här det ska se att ta partner flottan som inte kastar några av sig längre tog. Här vill det utan det var så att säga inte. Till jag så det för skipan sammanskruva. Men kvar finner det och kvärt kastar av, kvärt era kastar av sig. Jag har gått bruka längre tid på det här. Vi kunde SB sammanflash som heter Sund uppskåde. Ja, jag kom sammanflash efter och till hinna flockan som har skott det upp, men det är rätt och slett så att du inte först att sätta vi banas vi en marknadsprisen, men det spelar en part in, så vill det utdragna tillfångstjäl som hickar efter kvad är mial vinningren och i tarre och i fiskeskapet som talar om. Till att sätta. Florida har markerat först Jörgen så jag vann. Alltså om du kan vara samt vi har gnöjt alltså att det är vi gällt någon till skattamal. Här är ju samt. Det är en spårning hur så skatta vinning. Och visst ju alltså vi det faktiskt har halt inte rätt att ta pengarna in till att vi växa näckmar och samhället utgivningen. Men ska man ta så måste det vara som pastor av vinning. Här vill jag se ett öliga viktigt. Hur så stor vill han skatten vara? Vi har några skip under för. Alltså vi manglar inte skip. Det är skip som är klara få att han fiskar som är. Hvis flere skip kommer inn, som der nå atla, nå skal god og kvar med å komme inn ved skipet, i Ryssa, altså, er det stand, jeg vet ikke hva det kommer fra, så
vil alt annet lykke minne i parst, og minne vinninger er skatta. Og det vil så si at hvis vi vil klare å tukse, let vinnene tjene så nek som mulig, let dere også ta en skatt på slutt, let han blå så stor og sterske som mulig, og så vil vinningen skatt over, ja, men så fer alt samfunnet mest, men hin parsen alltid, ta noe godt og for meg hvor skal kunne være stramme og komme av danken ærestanden fra, så får vinningen nyer, og så skramplar igjen sosialistiske samgång, 600 allmenn startsfolk på det seneste 2 år, penger og det bruk for til borde sikkert. Jeg kan skåre til å nastra markere. Ja, det her øysen i en av store troblokken vi oppskått noen, til at man ikke har annars i kvart og igjen, det er tilfannsrentan, eller det er tilfannsstjalte som blir avsett hva det er ferdig verda. Det er et av de tingene som vi som parser av vinnenevntene har spurt inn til flere ferier, hvordan er utdrukningsgraden. Man er bare spurt fortsammalereie, man er også spurt landstyrsmannen, men det er simpelthen ikke vilje utvitt. Og jeg har omgang til å skilt hvor det er, til man legger en forsett for en så stor uthørselen oppskottet som fiskvinnløkene er, at man ikke også kommer ut for hva er det for forsett vinner skal leve under. Her er det et størst punkt som slett ikke vil nå med vi i alle fiskvinnløkene. Det er hva for avløyngar fiskvinnløkene for å heve 4 kommuner og andre rundt om i landet. Og her er jeg til å ta forrett. Jeg kan switche inn i landskassan, altså hva ligger i landskassan, og jeg kan også switche inn hva er kommunkassan, hvordan er Klaksvøra kommun. Og jeg kan også switche hva er inntil å komme fra. Og det er avgjørende at hvis jeg tar ikke utgangsstøy og switche hva er galdende for Klaksvøra kommun, så kan jeg kjøtt switche til at det må også være galdende for Ester kommun, eller for Fuglafjøra kommun, eller for Tvørøra kommun, eller for noen ørne kommunen som har størst vinneløy. At det kommer hava avgjørende tøytning for hese kommuner kommer å missa kolossalt nekve inntøkker for framtiden fra nå og frametter. Og det er det som slett i røvers er nevnt i en år i sin oppskåten om fiskvinnløkal. Og det er trobolagen som vi standa vi etterfylltjante, kanskje fra 1. januar, hvis jeg heter oppskåten vi det som er godkjent, så er det vi skulle finne til, hvordan skulle vi fra tidligere akkurat virksomhet? Skulle vi ikke fra bygge skoler? Skulle vi ikke fra bygge badnagarer? Skulle vi omlegge tingene i eldrøsjonen? Det er avgjørende. Men til ikke gjørs for å kunne rette, eller få grøye at de avlønninger som oppskottet kommer hava 4 kommuner og andre. Axel Hansen, du markerer, Jan, vi kan huske meg at tidlig lykka fatt og i det som vi får fram her fra anstøden. Skulle vi vant dere et politisk hest, her det var øyne et elgestrøy om tilfannsgjaldet, hvordan det skal avsettes og konsekvensene av det? Det var ikke, det var elgestrøy. Det som samgangen arbeider vi mindre nekk, og det som stender i oppskottet som sambandsløsjonen, og det er et kjent hotak som er allment og begge bioskapere og granskårer, fyretøkker og granskårer og andre har flere for å være ute og arbeide. Teknisk er det, så jeg får ikke detaljer, men det snurrer ikke om man råkner ut hva det er tilfannsrental uten imiske fiskeskapene. Alle vet at det er oppkjørvinnen er en rettelig stor, så er det hampelig størst tilfannsjalt, og nækka minne i Barentshavnen, så nækka minne tilfannsjalt. Og for hvordan feimenar så gjelder det ikke tilfannsrenta, og i heimaflatene så har det 0 tilfannsjalt. Det er bedre, men selv om det brøyter fiskeskap for noen er kanskje ikke tilfannsrenta, og i oppkjørvinnen og store og heimaflatene, så tillegger man tilfannsjaltene fra tog. Men du nevnte, Jan, at det er skattemål, ja, godt nok, men det har vært knutt sammen. Vi fortsatt har smøye som er i gang nå, du skal legge fortsatt fram nå i hest, og man går av mannes tog, så skal fortsatt være oppskottet 4 og 18 legges fram. Hva kalkulerer tid vi i samgångene av pengen, av inntøkken fra hestene kommende tilfannsjaltene som skal defineres nå i hest? Jeg kommer til på det, Kassen. Jo, jeg gjør det. Som skal defineres i en nødvendig lovgave som er lagt for ting i hest? Ja, nu är det som börjar på fortsättningen än som ska lägga fram i höst. Så det då är svårt på. Men här till har vi alltid kalkylerat vi bäj tillfallsköld och öron rättliga världsliga och lagt för att vara säkerhetsöjande som man lägger mer större intryck av landskapsan än kanske urslutet. Men har det inte på kvart det kan Nej, Mali är inte så vi skulle ha 400 miljoner eller 200 miljoner eller 300 miljoner. Mali är räknat rätt ut så att det räcker rätt och rymligt. Så man söker kan urslutet vara att det är just. Mali snackar mer för vinden än hon klarar, men helt inte mindre än det som man helt rymligt. Så kom ju till på mig sen. Jag har inte glömt det. Du står nästa listan att han Axel. Gör så väl. Du har glömt mig. Nej, jag har inte glömt det. Det snus jag akkurat om tillfällsjalt. Det som är rymligt är alla rätten som ständer det trots tillfällsjalt. För enaste år så när vi är heter Versålas, ungen har haft idé om vad tillfällsjalt är rätt. Hur tror ni det och att tillfällsjalt är rätt? Nu ska du lägga med oss. Och det så det inte vet och nu ska det plötsligt vara förfärligt kaos det är inte vad vita det nu. Det är onka det vita det. Det är alltid varit förbindelse med föräldrarna. Ja man har sagt att tillfällen skall det vara. Och det är helt säkert på att jag ungen jag kunna kalkylera vi
ödlin i arn från undan kan tillfället i världen. Men nu har du en lökman som säger alla saker att en nutslom tillfället vi åra tar vi parstra fisk och nutslom. Det som jag säger, pröva att förklara där till det jag tar hur det blir sett efter kan mangla landskassa. Till det och månaden är att som vi gör det är att det är grund av det som vinnaren förvinner. För att rymligheten är att byten i mitten och inte till att man bara teker en part utan att hitta efter och vinnaren och alla betala det. Det är månaden i mitten det man gör nu och det man har gjort. Att det är större förvirring nu än det vi att linje är till av rymligt. Högni hade det annars sån. Ja, det var det samma som Paul Mikkelsen var inne i. Att lägga en lower skott fram så vill fram i höst. Det är inte så att vi kalkylerar vi att landskassan ska ha så och så nek. Det som tillfånges till allt, eller det som förvärras tror jag, nu alltid det mera. Gå till inte alltid rejer fälla henne som sagt, eller heldigt få tillfånges till allt. Det här är bara om en ega vinning som det är att komma fram med att avmarska och tillfånges, att det är en par av honom som kommer in i landskassan. Istället för att han vill köpte och säljer vi köpa löver. Och han låg han som vill lägga fram, och hon kommer nästan säga det grejt. Och i sandu på Mikkelsen och i TV kommer kurser i månader bättre tog i min vanliga har haft ta telefonskjöld blivit avsatt här till och tar det avsatt 8 mega mätning till bättre än en läsligare till nästan så bara sänka fingren upp i luften. Och det är det nu. Nu är det ett reella vetingen av vad jag vill göra. Nu är det näkra för pojkar till barnet sen i samband vi tillfångsskjöld och nu avsättan och det var ett parstra att sammanhang och så var vi var kurser ser sambandsblocken för så att det kommer inte tillfångsskjöld kommer så ut. Ja, det är glädjligt och som att samgången tycker till tillsyn det som sambandslock lägger upp till. Tog till nämligen inte av hängt av hur gångt ner i landskassan. Och man säger goda lov för tog till att Paul nämnde att här att förbereda sett efter hur det manglar i landskassan. Så man stannar öjligt till landskassan nu. Nu tar det över 600 miljoner in från vinnarna. Tar det bäg älvinnan och fiskvinnan. Så man stannar näkla till och EU-skott är så kanske 200-300 miljoner. Högast 600 miljoner kommer in härifrån. Och för att i halvt en 15 år efter en 20 år efter så halta kom cirka 30 miljoner in från vinnarna från älven och fiskvinnen tillsammans. Testas nu till att göra skipan ja nu snackar man om olika teknik men som snurr som inte är avvärska är hos eller som nämligen är avvärska är hos gångt ner i vinna. Tjänar du nekva pengar när vinna ja så blir det ett EU-normalt EU-skott och tar skattar du. Vinnaren ska alltid ha nog till ändå nu just så ha en rimlig vinning och så vidare men då skattar han parten som är kan man säga even om alla tror den ärmarska resurser beina fiskvinna och ett rockat inte borde ta oss just i älven så vånande är det söt musik och höra landsmannen vinnermål nu stand till och proklamera hette den skipan vid i hava tog hon tar nämligen äta till Tæms gångna som är i pelagiska vinnare som tjänar nekva pengar lötne. Här vill den skatter fattla. Och i botfiska vinnare vill de inte skatter fattla så står han i lötne. Och det i Barentshavn här är sikkert och lyder inte allt fattla. Det är inte som nu till rockna per kilo. Och östen som det är just i elven. Här är det öst per kilo. Och det är gånger fint med en prisen i hövor. Men da prisen är elfisk för nere etter atter så kan det östne. Nu må lukka berätta jag bara sen det tog hevor teach jag för en avisa frastu från fiskvin nöskipan uppskott och självon tja samgångne tujen runt och allt det vill sig att diskussioner men kan huxas att sambandslockaren över pastor av en och gå så en brojare semjo om asidan och något tillfångsställd. Jag vill säga att han har att det ser ut till att samgången teach till Atlant och sambandslockaren har ju samma tillfångsställd tillsyn och om så är det skatten inte vill alltför hög så kan det väl huxas sambandslockaren till grund vid tujparten av det. Jörgen? Jag hade att det är öliga harmligt att det här vi tillfångsskjalten eller skatten inte kommer samman vi fiskvinn uppskotten. Nu ser jag där det ska komma samman vi futjarlån. Hvis det uppskottet kommer nyan löktinge samman vi futjarlån så vill det här rockna ut efter hur snäcka pengar med av landskassan och inte efter vad vinnan hever eller inte hever. Hur ser du det? Nej, lökmaursta var röra på att tingen och säga i 2015 var det bara 130 miljoner från fisk och älven och i år är det 500 miljoner och i nästa år är det 600 miljoner. Alltså det var det som han säger i tingen och tog är bara ett största inköp är det gott att det tar som skatt och istället för uppsöla men ska det vara så inte kom samman vi futjalar uppskotten och så var det landskassans törvor som är avgörande ju inte kvart vinna norsk. Har det varit höga svär på axeln? Ja, först jag har sagt att nästa vill 16 miljoner så kan som säger.
Men det kommer att här att alltså det är säger det är skickligt kommer just samma där så fortsätter kommer. Men om det kan fortsätta fram så skulle alla andra uppskott så kunde avska fortsätta komma senast läge 9 samstundes. Så säger senast läge 1 oktober men det kan vara att det är Aron och själva för det ska knyta att urslutna fortsätta. Här är störst överskott i lötene. En större nästa bänt alta så till kyrkor orsök att knyta det att. Men kan inte vara frustande man ser det här la för det lugas mat. Så hade det vi siktat efter och så. Nej, slätter hör vi inte. Slätter hör vi inte. Slätter hör inte ända mal så han går notera finna att rätta jalta. Ösendal sackar upp på söle. Är marstan av det prisen. Då sackar man till ungefär så att knockröta där som cyklar underskottet. Eller en skipaback som inte för en goda raxter och i sin fiskskap. Det är inte ända mal. Till att ta den onormala vinningen, en part av det onormala vinningen in. Och det uppskottet var Leo till löpja september månad sidan. Ja. Jag kan lukka til Lorstein Røyma nevne at landstorsmæren Fiskenmann Høgne Høyda, han nikka i Øysni og tog undervisen her som Axel Longo svære på, så jeg aldri vil leipa til du slipper fra at kommentera det Øysni Høgne. Vi skulle til et runta av kjøtt, klokkan nästan 9, og det som nu, det jo veldig rau framonter, sinter bæg i tinsjen og det, og Øysni her i kvalitet her vi at utsetta sinter time-out som formar Myflorsen og brukte det orange Axel 2 hever valgt at utsetta skifte fra Fiskedea-skipan til denne kvoteskipan vi øynare til 1. januar 19. Til grundgauda vi minnes meg rett at tøyina fyrrøga skifte og stått. Hver får at her og at utsetta alla fiskvinnuskipanna, teka ta time-out som Jens Arana etterløser og få ta brøy semjen i hus? Jag tror att det är en stor bröjting, inte minst för vinnan, affärer från fiskedöven i kvoter. Och till öskriv, men det kräver att bäge vinnan ska tilläsa. Det kräver också landstorsmjören ska göra en riktig arbete. Det är en stor bröjting från vinnan för innan fiskvinnuskipan. Då är det stunder till att göra det här 1. januar, till nummer 8. Men allt annat i uppskotten, det är så att säga klart, och jag har helt inte att göra så mycket stora bröjtingar att det är nöjligt att utsätta det. Uppskottet är klart, samgång av vajkat och vil, hon är samt, så det är bara att köra uppskottet nian och få det avklart. Och så kanske köra det jökning med Sejan Atkon? I ringastan före så köra det jökning med Sejan Atkon. Men det flera eller onker av anstödflocken som sinna över till att vara vid till att göra en bra samhälle, så tackar vi det härifrån. Högni Høydal, du sier at tingsrøy på at det så sant som ut det at her under vidtjøyna fyrstøvnen allit av at det kommer ikke på tal av lanja verand løyve som oppsøkt for å gylde av nuttjøren. Fiskvinn nøyskibanen her vi bliven en kardinalspurning og fyre til som politikere? Det var ikke det var en av kardinalspurning. Altså, jeg halde fiskvinn nøyskibanen som jeg sagt så ofte. Du har formannen i Myflorsen som sier takka time out, jokken 2 år. Ja, men jeg halde fiskvinn nøyskibanen, eller fiskvinn nøyskibanen frametter. En jag vill bruka ordet kardinalsport en grundläggande spårning för alla de förska showen och för vinnarna. Vi skiljer väl till ättringar som kommer nu, ja men nu renner tojen ut och vi vet inte vad händer. Det är stövande som många år. Och det som jag har sagt att ska det ättna så vill ha en framkörrätt för att kunna göra det. Ska det ättna så få ett nytt grundläge under fiskvinnarna som kan vara värande så är det att vi vill ha ett östamarsche som av något år renna till verande vajelövni ut. Och jag hade vi skulle inte bruka ett huvud till sig bara utsett att annars att sätta nytt östermarsk. Men nu då vi vuxit fram här Högni Høydal att jag har sagt att det är något tillfångstjalt hon avvis och här fram är den rå av kunskjøren du skal göra näst till allt här till något års. Ja, det som vill jag fram till nu av det. Och att det så tar det för goda words jag Niklas så sagt att höjna att det skulle vara några kuncher som landsmanager. Ja, till några kuncher. Och hur kan det vara en logo? Kostnader några kuncher hemel i henne. Här så ser frutche landsmanager akkurat som man vill vi allt. Så hade en påstående men det några ska göras och här som det är troblaga vi gör så det är just nu vi fiskar till kvoter. Så kan man ta nöjt men vi släpper inte undan att ta stöv till vad ska hända 1. januar 2018 ta ut till verande vejlövne kan gå ut och till lunch det har sagt. Nej, jag har sagt i loven nu att ha samtidigt lagt in jäsne och prona uppskottet säger att det skulle lunchas lagt in bröttet det. Är så samt. För man ska inte öppna rätten till landen från skall till kan. Att det kunde och jag har sagt att Jerry inte i halde vi kunde inte renna undan mer att ta kan jag och vi har så långt nu tar så vi tror att det kommer vara. Vi vet vilka som är Schalt man är very equalia som man säger äckliga harmalt och ofta ganska okonstruktiv. Ja så har jag det nu börjar jag kan säga ja men nu är det allvara.
Nu må det hända och det är alltid alla politiska skipan i alla. Vi må ta avgörande åren 1 januar 2018. På mig kan säga kvoi det skila gott att köra fiskvin nu skipan jökna vi säger att gå. Det är 160 det rätt. Och det är klart att vi som flockar yngst då att få kvota skipan till botfisk under varje år. Mätte det att det var en avbjörning som vi inte var till rejer till. Vi mätte det att det rätt att få tandparsen ut. Resten är rymliga väl skipa och är inte att pjøser ikke utsettes. Det som vi vågner hente vi botfisken, eller vi derfor skipan i kommande, det är att man sammen med vinner kan göra något som kan eventuellt komma som en erstatning till det kvotaskipan som så vi är rätt skeptiska vi och hoppas att man kan få stilla en fiskediaskipan så att hon är boradig, bei schon der Buskabelie men är en löfrölig. Men kvar vi argumentation, återvända argumentation för anstånd, jag menar så vi kommer bara bröda dator, hvis det är så smalt och samgång har jag nu säger så kommer bara bröda dator att han har. Kvar vi stabiliteten och cyklogan ta. Ja, men det är alltid att anstånd ska också syndrom. Det man är så fravärande ut i ögonblicket man ber om sämjer. Så är det för att få bra sämjer. Det är för att inte kunna bröda att han åt. Anstånd kan gott vara blivit mer låt att han åt, men det var nävans att det var några bra sämjer om avtagan. Det man måste också lika tror att samgång att han anstånd bättre sig innan och han vill samgång och så vill bröda det hela åter. Så enkelt är det helt inte. Det skulle vi veta vara vitt. Så att här är det en game som är farlig. Vi har det absolut det vi där bruk för fargen att få en nyskipan och få en regler galta så att vi det heter det. Och heter det som samgången så fyra och ta äger anstånda vita. Och boskapen är det visst det vill göra vi just ner till att bryta det och göra det så lätt att atlet för okkon och för tär. Onka det bättre. Jens Renna tog ett uppskott om 2 år att hemma och ta för och nämnt och det att för vinna det kvar lagt något färt här med to. Jag har inte så vanlig utlit. Jag har inte Paul Mixon tar sig om färdigt game och jag har alltid att det farligaste gamet är att röna och köra ett uppskott jökna vid 16 kanske 16. Att det må inte hända Paul Mixon Högna Höjdal och Axel Hansen. Det må inte hända till vanten är här. Självt om det är halt att man inte gör det. Men vanten är här att det kan bli rött att han. Jag vet att det bröt inte flätskatt och det bröt inte pensionsnöjskipanna. Men Jörg Nikolsen är med som jag har vetat det som han lovar. Så det kan sagt hända och det må inte hända. Det må inte hända att du så stant och går en otroligt vanlig situation. Vi får en för att säga att signaler kommer och låt dem sätta oss samman till några flockar som är positiva så att vi trycker med det här i kväll. Det här är så öjliga något som hänger läsare luft och jag vill säga till dem bara om att här telefonen inte alltid att alla var som ett upplagt fiskesök så spekulant och så som jag hörde det här till kvart höll härligt. Och tog är det också för vita hur det är. Jag kan skåra hur så sagt du för att Charleston kommer jökna det politiska hästar och inte fisken nu som man är. Jag är för rätta Högna Höjdal. Han säger till att vi tar ångat när kom jag till bordet. Den 16 februari då säger vi Högna Höjdal och säger till att jag vill gärna sätta horna glapp för att få en semja om fiskvinnerskipan. Och hon blir också allmänt på fra. I halvt det var point att han vi hade varit till Torradier här i Klaxvik. Men det har inte varit en vilja till att få en semja. Här har vi bjöd fram flörfärna i förformaren vinnaren i Laktingen. Han har vurst en öllösöra vilja ska så sägas. Men att det stickes kommer så ända att här på att till samgångar som kommer att bestämma vad det ska ska att uppskott ska in i allt. I halt att det ber till att få en politisk semja, det tycker vi på. Men så ska man också emjuker som lossla och det halt inte man över igen. Och tog må formänner sätta sig samman för att få till semjorna. Om det är alla, jag har också sagt att jag hade ett förtringar och jag stannar attanför en sån uppskott som häson som ska vara grundläggande för framtiden för. Men förstå att gänga till löjorna efter bröj semjorna eller för att ta under vid uppskottet till igen som 2 år att hemma ut att kommer ur att du nämnt och ska ätkost om det. Jag hade det syndre tulja CN. Jag är yngst att vi fick en bröj semja men det kräver alltså från Taimon som har losslarna, Taimon som har arbetna point nu till har losslarna. Att komma ner och säga att vi vill ha dösna. Så när vi får en dialog av Jan Föt, han har ju inte haft en. Hur ska vi formännar och flocken som sitter då?
Vi enda her i stora anståflokken og fiskbaren, sen to være vi da vinner at flere for ta inn i UIS samrøynsen, inn i systemensene, hver sars to sambandsflosjen i hest, først og innat i en dialog og samgångene, eller først og mer i time-out, tja Jens? Ja, jeg halte jeg kunne jo i tingene det også om at jeg helt har rymlet, særlig i for tøymon, ja, 1000 fisk mannen som etter og tar av familien og så videre, røyeren, vinnene generelt, framløslevinnene som også tenkt av fiskvinnene, at man gjør en skipan her alt kunne man sier færre videre og vi har en trykka karmar rundt om vinnene så at man får gjørst den i uiløvner og framboren og så videre. Så är det som samtidigt lägger upp till det vill det göra större boskapavväxter en än bättre välfärd fler nya arbetsplats och så vidare. Men alltså semjan alltså nu har ju samgången förföraren sagt här att nu är det 160 dagar efter nu måste vi slå till. Men I halde till att Åsan jag någon sommar vi såg ju sommar och boja första uppskott någon här var frosten eller jag mal för tinge längs av affären så jag såg vi längt in I julemånaden till nu skulle mal I avgröjas. Där klarar man helt inte jag för samgångarna och nu ska man så 160 dagar som efter nu ska man slå till och smäcka till. Tog emot tillmäle helt grejt att vi tar time out och är alltid själv vara 5 år vill det vara för lunch till vinna vill östemana lunch till EUC 20 till hon ligger östens över sin vad ska göra till vad ska hända framtiden men jag brukar häsa om 60 dagar är det inte inte övermannaverk och vill skapa onödigt och fiskvinn och allra helst ösne en minne virusvuxen annars vill det vara hvis man gav sig till stunderna skulle. Har det se att sambandsflocken till grund I uppskotten tjejen ser random time out 2 år. Kvar enda vi to allt kommer till sattes då säkert nog 3. december av midnatt. Det var det inte men till nästa som tror på det ja. Jörgen Niklasen kvar har det för folkaflocken för stå för time out eller är stå hur avbränder mån till samröingar vi om det bröjer semina vi samgången eller kvar har stå folkaflocken nu I den politiska hästen. Nej, jag bränner inte det, bara Utlen som var bränt. Alltså, jag har varit vid att vunna nekva floppostister och på att ha tidigare time-out. Alltså, time-out har varit avgörande för att ha vunnit distan. Jag ser som vi bor ända till att göra semjorna om tunnlarna, eströtunnlarna och det. Alltså, ta så du vid I samgång och alltså det här så du I anstå. Och jag visste väl vad jag skulle till att få där vi. Det som skulle till, det var öliga einfalt. Det var att vi får ut ur rummen och så att nu är vi samtidigt. Så får Högni Öjdal ut och säger hetta okkar uppskott. Det som vi alla tunna var sagt. Och Axel han säger det samma. Och alltså till likelen. Men vill man tvinka ett uppskott I jögnen så där kan vi. Så är vi inte vi. Alltså ett uppskott I ången I vinnene vill ha det. Fagflöjne vill inte ha det. Alltså vi tar då, vad är skosnäckar inkattlingar? Ången vill de ha ett uppskott. Och ikväll har Torst Axel sagt, det är inte det uppskottet som han vill leva. Paul säger det samma. Högnes är helt inte det uppskottet han vill leva. Det är nu ången efter världen som vill leva ett uppskottet. Så var signa kom till samrängarbordet och faknarna semjo, så kunde vi gått. Inte visning. Vid ändet året skiftet här, Axel Johansson, du är samgång och löjer, du har lagt med och du säger Johan att du varst sinna och har ett uppskott I jökna vid Seijan Atkon, kämt att skarpfingar och världen är hevet du Seijan Atkon 18-4? Det har vi, tror jag inte skriver om. Du har tåsat sån jag konstaterar om det här ösne. Det har vi ösne, ja. Tror inte skriver om det. Men det får bara ta till anstånd så kan bröja semje. I halte det en sjålager och en till annan. Jag vet inte om folk har lust att hugga det kring varför de senaste 2 åren. Vi är ödlomal. Det är kanske det största lytemal som har varit konfrontationer för anstånd. Alltså jag var nu som är för in I flocksölden I sambandslösningen, ett av folkavlösningen, och tog ett uppskottningsdöm och lägger det fram. Så då kom vi ut och rackade ner. Inte sånt döm. Bara att vi kom från samgången. Tog är kommit här till samgången. Men nu rör vi lägger ett uppskott fram. Vi tror inte att det är sjönligt mer. Men hvis det inte att komma in och göra en semje så är det välkommet till oss. Men vi tror inte bruka tog på taktiska sjönligt ansön. Men nu rör folkavlagsformaren framåt att du har och lite taktiskt till att få att det så bra I semjorna. Han rör att råda till semjorna om tunnlarna. Ja, tunnlarna. Man fick en semje som man har en anstöd som vill göra en semje. Först för att få en bra semje till det anstöd vi spelar vi. Till hända ansvar man inte vilja här. På ångas med smata. Jag hade lagt mig glömma kring det. Vi gör det för en år sedan, gör det sambandsklockan semj och fiskdelarna vi samgångarna. Det glömmer man. Till ett uppskott av en 300 I dessa väskojen. Så luckar bara, allt chassor I det friaste, det kommer till bra semjer. Tar just ett flöjt malon, tar ros upp på för det, så finns ju avskan. Tar hösten välkomna till fiskvinnarskipan och ära storskipan och vi Ösnes här men så man inte bara spela själva och låta som och så spela hund till aktivation och vara med till öllnoskott. Då kan vi inte om man kanske nästan kopiera det från anstövningen till torger.
Nej, du lägger fan liksom. Nej, på ögonen uppskott jag tror inte. Det är roll ta void lock mer väl. Jag hade inte att jag vill lätta att det kunde föra steg att vi någon sättning som det bränner inne vi så vi tänker lucka till alla showdast rundna så vi har upplevt här kvalt. Vi börjar att här på mycket sen och tog hej fingern upp först och Arne Höckne tog så finger upp på oss nu. Nej, det är ju för slett men jag hade att till som är själv halta det hade här så Niklas som bjöd som en invitation. Jag hade inte det visst som en invitation. Höckne. Ja, jag får ända vi jag säga och för det första tack för vi var bo i norratter vi såg att sätta nu i veckan och en annan för största rost för skiparna som man den nu jag kan vara nu då 13 år ja. Och jag alltid har alltid att det är fonden här så visste att det några hänsyn vi står senast självt om ta kan teachas trubbelt att jag ska. Och forskningen är här i fullkomliga samtal som vi har sagt från Dagman och från på mycket så nu. Forskningen för att göra semmer, alltså att du har ett landstyr. Det är alltså en anstånd tor att göra seminar. Så att och inte bänge för att ha alltså kostar något. Och här ska bara visa att här vi gör det tunnelmal när vi gör det ända vid en mindre som det kostar ju i ödet. Tor du inte det. Alltså en så trubbelmal som heter. Här det är stor måste. Så kommer du slängt och hörna steg öppen alla tøyna, alla flockar har varit till realitetssamlingar från day 1. Så gärna alla det kom fram och det sände fram så uppe så ta man göra så att man tårer att sen ta något hög som kanske inte alltid är så populär. Ta sagt ni att höra några från inflocken. Tøyns lotteribrickor Jens Arena. Det var en cirkulär ente som lagmaur borrade vi kvöld. Här han simpelthen slå hånderna av och ödlun utan kjølsersflasjen forrest. Men så jag får heta av Högn Høydal och Paul Mikkelsen, hinna vår lärare om att här kan jag en rum och sätta han på plats. Till så läs kan man inte styra en samhälle. Tøyns lotteribrickor jag kan skåra. Just väl. Ja, jag vet inte öliga ska ända vi som så, men det är rätt att vi har kjølsersflokkeren eller kjølsstyr har varit vi i några av seminen som har varit senast tøyna. Og vi halta øyne fiskevinnan et av største grundalegene for at vi kunne hitte i framtøyna. Øyne tatt ikke en pensjonsskipan og det er skipaner som vi skulle hitte etter. Men jeg sagt det stadigvæk at samgången innskjer at vi er litt samstar, hvis jo innskjer å løse det her sammen i øren. Det var annars øyne slåkan til kjøveldig at dette løser vi sammen, men det er spurninger om man innskjer at det var det sammen vi åkken ødlån. Og tog jeg synes bare at det er avgjørende for de som sitter ved valgten. Nå kjenner jeg det øyne som borgerskjør, at man øyne bjør inn, så er det at man kan få brøye semjer om det er viktige ting. Jørgen? Ja, jeg vil si at jeg hadde lagt meg å være grover her. Altså, flest om alle løgtingen er det samt løgting. Altså, i det var det tro med at Lækvåg Græsle tar samt løgting og 2, og i det ene var det ikke samt, så sjå man det taler vi det. Så vi taler med at det her med fav og malen som vi det alltid er skrev. Og nu sier Axel V. Johansen, det kan være med en ende at hvis det har hukt etter i kringkvarten, så har det dit seg, og så gikk det sånn jo for at det var med og bare Nilsen, men vi slipper slik her. Her er Høgne Høyda hver fer, og Axel tar der finne han, altså. Så her kunne det ikke ha seg. Barer? Ja, det er så løs at kjækken som er da, og særlig hadde det vært overfor klaksuk og kjipet for kjækken, jeg hadde vært halva kvart år, omkreld det ganske mer leie, men tror ikke jeg var så at her vi sitter her og fiskjøen høvstand, de hoksa fiskjøen så som man klaksuk først og fremst, gjør til at det flyter så noe mørk. Tja ødlom parsten, bare tja samgångene og anstående i øysene. Og man hoksa ganske mer, ja, men vi må finne det av oss ångsvekkene helst til fela. Men ännu det så inte lukkast, men är trick vi att vi kommer till ett landa på ett land touchpunkt, men det blir inte i häst, så vill man en semjo, så vill man nötter att bruka det tojerna som är nejo. Tog är trick vi själva att det uppskottet som nu kommer ner att skall de inte vara från samgången, tog i så om det kommer i häst, men tar påstånd att allt trutcher som man må begynna trycka dem att det kommer lite upp att det tattar tog som sambandslockaren och samgången nästan var samtom i var. Så det är kanske en vän för framma, men ett trick vi på för joggen först i häst som mot helt göra det 8 år långt eller ett landa. Så måste till man vara för att trycka försko vinnarna, för att trycka förska samfällige, så öjar vi att göra det att höjta tekor för att skapa trycka karmar,
Hackre boskapavöxtor, bättre välfärd, fler arbetsplats i husvinn och tillgång alltså att vinna till toy. Det är som vi hade varit bäst känt vi och inte att här krossade jocken till nu en 5 dagar rätt. Det gånger inte. Så ändå att jag här Axel, man måste lova mig att du inte öppnar ball i åter. Det är vi sista vi människor. Men det är så rätt som Jens Rena säger, det slår hånden av alla anstövna. Jag säger bara här till, man tar anstövna, man tar löjklotter eller får målare att välja. Andra kvart är vi alla koppar samgångarna, ett av röjna för in och få avskan. Och det är inte en ivis man fyllt vi att anstövna här till, så är det stora flockar, har valt vi skulle koppa samgångarna. Det är det som jag säger att nu har vi öppna ball i åter. Nej, jag säger hvis det man vill så ser jag ta som, men som välja månader så är det välkomna in och säga vi vill gärna sämja. Annars har vi här nu kvarstar 2 mars sedan 2012. Nästa så personer onkel förmannen skiftar ut. Sjömanna då någon var nej om höst eller sommar och så var februari mars och till torra dagar. Och det tar som akkurat samma kvar för. I halvt 5-6 år, det är så 12 färger av personerna steg och något av som faktiskt sitter jag tar så om det samma. Jag ska tacka fyrröjgarna man är boj och det vånar man boj natt nästa, men i vånar inte vi tar så fiskvinnarskiva nästa i vånar hon är avkröt till tätoj. Annars tack för fyrröjgarna. Jag må rätta Axel Johansen. Kvör bär futcharlån i jakten i år. Ta samgången plus miflockron. Kom så inte se att man inte samstarvar. Ja, hatt det här var sørste årene fra panelen i kveld. Jeg får takke til kunskje floksformannen og fyra til var vi. Jørgen Niklasen, Bar Nilsen, Axel V. Johansen, Jekvann Skåre, Møgne Høyta, Paul Mikkelsen og Jens Ariana. Jeg får også takke til kun fundarfolket som har lutt av og også sett til spurninger, gjørst til vimmerskinger. Så somleis vil jeg takke fyrskiparen, sjåmann av døgnen. Det er bare 8 tiltak, en lengre rød av nekvån tiltak som fører fram her i Klaksvøk neste dagen og lukker fram til lærdein. Ølsgrøyen er å finne hjemmesynet til Norrløsnen. Og er vi enda ved Kjøshansen, så skal du lukke halsa fra fyrskiparen og si at det er kaffe og får at i hjørnen. Nå tar vi til Røysakon. Takk for en gøy fundet kveld, og vi enda ved Kjøshansen som sagt, og Davor han er klar til at synge fire. Takk for kveld. Takk for det.